Och nu avgörs Allsvenskan. En match ska belöna ett års slit för det ena laget och göra samma arbete totalt meningslöst för det andra. Som Super Bowl of Sweden. Som en Wimbledon-final mellan Borg och McEnroe. Som Iron Man avgjort med en 100-metersfinal. Det är nu det gäller. Det finns inga utrymmen för misstag. Att vinna handlar inte om tur. Det handlar om att vara övermäktig sin motståndare. Det är nu det visar sig vilka som är starkast. Vilka som står upp när det blåser. Vilka som är värdiga mästare. Du är välkommen till Göteborg, till ett glittrande, glatt Göteborg. Så sjöng Lasse Dahlqvist, en av de stora svenska viskonstnärerna. Västkusten är han känd för, men född i 08-land för decennier sedan. Kanske kan vi använda det idag när vi välkomnar till en av de största svenska inhemska fotbollsmatcherna. Ja, definitivt detta årtionde och kanske någonsin. IFK Göteborg har fördel utav hemmaplan. Laget måste vinna för att bli svenska mästare 2009. För AIK som leder serien räcker ett oavgjort resultat här på Gamla Ullevi. Utsåld, de tar in 17 200 åskådare idag. Det går inte att klämma in en enda till på Gamla Ullevi. Det är väl som man brukar uttrycka packat. Det är också så, där har ni replikan utav Lennart Johanssons pokal förresten. Den kommer att nå en ägare, originalet, någon gång vid 17-tiden. IFK Göteborg eller AIK. Det är också så att matchen idag är den enskilt säkerhetsmässigt mest påkostade i svensk fotbollshistoria gällande nationell fotboll. Polisen har tillsammans med arrangören och de säkerhetsansvariga i respektive klubbar satsat hårt på säkerheten. Och vi har märkt det redan nu att det är ganska ovant när det gäller kontroll och noggrannhet för att vara en svensk match. IFK Göteborg och AIK i en ren guldfinal. Jens, det är en förmån för oss att få vara här förstås, och jag undrar vad du har för funderingar. Ja, det har varit funderingar de senaste dagarna, och jag har haft den här känslan som att det är jag själv som ska gå ut och spela där. Det kittlar i magen. Och jag har sett scenarier framför mig med IFK som vinner. Jag har sett scenarier framför mig med AIK som vinner, och det går att se det här på olika sätt. Men när jag kommer fram till och enat med mig själv så ser jag att AIK måste förlora idag för att IFK ska kunna vinna guldet. Och AIK har egentligen förlorat mot spelande lag. HIF två gånger, MFF som spelade ut AIK. Men mot lag som lyfter lite grann längre och spelar lite grann rakare så har AIK, är de väl rustade. Och det gör att jag tror IFK får fruktansvärt svårt idag. För de flesta i fotbollssverige är det en fest idag. För de som är supportrar till de här båda gängen så har veckan hit fram varit fylld av ångest. Nu är det handsvett, nu pirrar det i magen. Och nu är det så himla jobbigt det någonsin kan vara. Men lugn, det är bara en halvtimme kvar till matchstart. Tommy Åström och Pelle Blom är de viktigaste sällskapen vi har den här eftermiddagen. Ni har fått den stora förmånen att referera matchen. Ni är också välkomna till Göteborg. Ja, förmån är verkligen ordet, och vi kan väl börja med att gå på fakta direkt, för det är ju så att jag vet att många undrar, Gustav Svensson saknas ju i IFK Göteborg, en kanske viktigaste spelaren i Göteborg den här säsongen, spelat alla matcher efter den här incidenten mot Halmstad, avstängd. Vem ersätter Gustav Svensson? Det blir, som många har trott, 33-årige Thomas Olsson som har gjort över 200 allsvenska matcher. Vad får det för konsekvenser, Pelle? Han är en rutinerad spelare, så han kommer kunna gå in på den här planen idag och göra ett bra jobb, det är jag helt säker på. Men det är ett litet problem, och då tycker jag ändå att man missar Gustav Svensson, eller ett ganska stort problem skulle jag vilja påstå. Han har spelat 29 matcher i år, är van i den här rollen som han har varit, den defensiva spelaren. Backlinjen vet vad han gör, sina mittfältskollegor vet vad han gör, alla vet vad han gör på planen. Nu ska man in med en ny spelare lite i den positionen, och IFK Göteborg har lyckats ersätta under hela säsongen många spelare. Jag tror att det kan bli tufft att få just den här rollen. Mer om IFK Göteborg kommer under eftermiddagen ifrån dig, Jonas, där nere på innerplan. Du har ett extra öga just på hemmalaget.
Just så är det, Tommy, och jag önskar egentligen att alla skulle kunna få uppleva det jubel som kom ifrån den där klacken när IFK Göteborgsspelarna kom in för uppvärmning. Det var i det närmsta öronbedövande. Det är ett enormt tryck här inne på Gamla Ullevi idag. Förutom då Thomas Olsson är den som ersätter Gustav Svensson, så kan vi notera att Hannes Stiller kan spela trots att han har haft lite problem under veckan. Niklas Alexandersson finns på bänken för IFK Göteborg. Där har ni de senaste förutsättningarna vad det gäller hemmalaget. Men vi har givetvis koll på gästerna i AIK också, Nora Strandberg. Givetvis, och här på den andra sidan där AIK-fansen finns på södra stå, så höjdes halsdukar och flaggor när spelarna kom in för uppvärmningen. AIK-spelarna har... Det är Andreas Alm som har hållit i uppvärmningen. Det har varit en sammanbitna mina, otroligt koncentrerade, monoton uppvärmning. Kollektiva övningar, och det enda som frångick egentligen det totala kollektivet var när Jos Hojfeldt och Bojan Jordic tog en runda runt en ring som formateras och såg ut att ha ett ord till alla. Men som sagt, det är en spänning som faktiskt nästan går att ta på, och som jag är ganska säker på når upp till studion till Lasse och Jens. Visst är det så. Tack så mycket, Tommy och Pelle och Jonas och Nora. Då har ni träffat alla oss som kommer att hjälpa er igenom den här eftermiddagen. Vi är fullt medvetna om att det också utspelar sig en mycket spännande bottenstrid där Djurgården och Örgryte slåss om att undvika direkt nedflyttning tillsammans med Hammarby som föll ner i Superettan redan i den näst sista omgången. Djurgården däremot, de vann i Helsingborg. Först Josif Ayouba med 1-0 och sen Prins Ikbe Ekong med 2-0-målet. Och genom målvaktsspelet av Padembo Turay också så är det Djurgården som har skaffat sig de bästa förutsättningarna i bottenstriden. När det gäller Örgryte så måste de vinna borta mot Gävle för att få den här kvalplatsen. Och i sånt fall, för Djurgårdens del, så gäller det att också vinna matchen. Det är de tabellmässiga förutsättningarna för Djurgården är före. Marcus Albeck saknas i Örgryte idag på matchen på Strömvallen på grund av magsjuka. Djurgården har alltså bästa förutsättningen. Peter Henriksson är med oss direkt från Olympiastadion i Stockholm. Ja, men tack så mycket för det, Lasse. Välkomna hit. Och det är ju som så, precis som Lasse var inne på, att Djurgården har allt i egna händer. Men de ställs mot en motståndare som borde ge dem lite kalla kårar i alla fall. För senast lagen möttes så vann Kalmar FF med hela 6-1. André Jeglerts, vad lärde ni er av det förra mötet med Kalmar? Ja, men själv, vi släppte in 4 mål på fasta situationer, så att det vet vi att Kalmar är starka på. Sen har de också ett djupligt spel som vi måste vara vaksamma på, så att vi inte blir för lätta inspel bakom vår backlinje. Vad har du annars valt att fokusera mest på inför matchen i eftermiddag? Ja, vi fokuserar på vårt eget framförallt. Vi vill vinna den här matchen, och det är det handlar om. Och att spelarna klarar av att hålla fokus på den här matchen, på sina uppgifter här och sitt, det man ska göra här, om man inte bryr sig om vad som händer i andra arenor. Utan kan vi göra det, då tror jag vi har en bra utgångsläge. Tack så mycket för det, André Jeglerts. Det väntas stor publik här på Stockholmsstadion och faktiskt också rätt så mycket dramatik, även om jag vet att det är grymt nere i Göteborg också, Lasse. Så är det. Tack så mycket, Peter. Vill ni följa bottenstriden rekommenderar vi i första hand matchen på Kanal Plus Sport 2 där Djurgården-Kalmar visas. Och än en gång alltså, Örgryte saknar Marcus Albeck. Det är det viktigaste nyhetsbeskedet i bottenstriden. Jens, din syn på Örgryte eller Djurgården? Det känns som att Örgryte är beroende av ett resultat. Det är inte Djurgården. De har det egna händer. Klarar man av att vinna borta mot HIF, då klarar man av att vinna hemma mot Kalmar också. Så jag tror att Djurgården kommer att reda upp det där på egen hand, och Örgryte mycket väl vinna mot Gävle ändå. Och i sånt fall så är det alltså fördel Djurgården, eller då är det Djurgården till kval mot Assyriska. Att Marcus Albeck saknas i Örgryte, vad får det för konsekvens, tror du? Ja, väldigt mycket skulle jag vilja säga. Det är en ledare och det är en målskytt inte minst. Och målskyttarna har Örgryte kunnat förlita sig på Santos och Albeck till att kunna hjälpa dem i svåra situationer. Nu är man utan en av dem. Bottenstriden alltså står mellan Djurgården och Örgryte. Hammarby klart för spel i Superettan. Och det av Djurgården och Örgryte som så att säga vinner bottenstridskampen idag kvalar mot Assyriska i möten borta och hemma. Jaha, ska vi ta återvända till gulddramatiken i Allsvenskan då och prata IFK Göteborg eller AIK? Blåvitt måste vinna, för AIK räcker det med kryss. Tittar vi på förra mötet mellan de här båda gängen så var det ett dramatiskt möte i Solna. AIKs Nils-Erik Johansson gjorde 1-0 i den 41:a minuten. Dooley Johnson svarar för det där felaktiga angreppet på en blåvit spelare och får spegla sig i Stefan Johannessons röda kort. Hussein tar straffen, men Örlund räddar.
Tänk vilken betydelse det kan få när vi summerar straffen. Pavis vårdslösa tackling, en nytt rött kort. Och matchen fick slutföras med två AIK-spelare utvisade. AIK vann matchen och Hussein missade en straffspark. Jens, jösses, det var väldigt laddat mellan lagen förra gången redan. Varför är det sån laddning mellan Blåvitt och AIK? Vi vet att det finns en rivalitet mellan just de här två klubbarna. Sen har båda i sin spelstil och i sin läggning en väldig aggressivitet, framförallt i sitt försvarsspel. Det kommer vi att få se idag också. Jag tror inte det är att förvänta skönspel som kommer att kunna väga upp till den inramning och spänning som den här matchen ger. För när det handlar om fotbollen så är det blir väldigt fysiskt ofta när de här möts. Är det rätt att använda uttrycket hat mellan lagen? Jag tycker aldrig man ska ta in hat i fotboll. Det bygger på glädje ursprungligen. Däremot att en rivalitet och att det finns en vilja att vinna som är extra stark när de här två lagen möts. Det tycker jag är bättre att säga än hat. Vi klippte in Kenny Pavey för det där också, utsedd av övriga spelare i Allsvenskan i Kanal Plus enkät som den fulaste spelaren av alla i Allsvenskan. Hörrni, de var pressade, IFK Göteborg hemma mot Halmstad, underläge 0-2 i paus. Men då klev en kille fram som har stor betydelse för IFK, Tobias Hussein. Hans första mål bär läckerhetens stämpel efter en inledande, mycket vacker tunnel och ett läckert avslut. Sen var det Magnus Banes slapphänthet i mål som gav Hussein möjligheten att peta in 2-2 från nära håll också. Betydelsen för Blåvitt med Tobias Hussein. Monumental. Han är oerhört viktig. Han har utvecklats enormt mycket under det här året. Jag tycker han har utvecklats som målskytt. Tidigare var han mest ytterforward, yttermittfältare. Nu tror jag att han både har tränat och arbetat som en forward under säsongen. Och det har gett utdelning. Han har mognat i sin spelförståelse skulle jag vilja säga. Han har alltid varit snabb. Men nu använder han sin snabbhet på ett otroligt bra och smart sätt. Väldigt kul att titta på honom. Sen det här att han är helt avslappnad. Det ser ut som att han är ute och lirar med polarna på gården när man var liten. Och den harmonin och den liksom tilliten till sin egen kunskap skulle alla spelare utstråla, för då skulle de liksom nå sitt max. Det gör Tobias Hussein nästan varje match och det är så väldigt trevligt att se. Okej. Här är han då, mannen med det avslappnade känslospelet inför finalen och hur han funderar. Ja, nej, som sagt, det är lite spänt, men ingenting som oroar på något sätt, utan det är precis den känslan som man ska ha inför en sån här fight, och det känns härligt. Hur har ni pratat om matchen inom laget? Nej, vi har inte egentligen gjort någonting annorlunda mot vad vi brukar göra. Uppladdningen har väl varit ungefär samma, och vi vet ju att det handlar om att vinna den här hemmamatchen, så är vi klara då, va? Och det har gått bra innan, så vi ska inte ändra för mycket. Det faktum att ni måste vinna matchen, vad betyder det för er? Nej, det är som jag sa, det ändrar egentligen ingenting med hur vi har gått in i matcherna innan då, utan vi går alltid in för att vinna hemma, och det är det som gäller här nu med. Lycka till! Ja. Jonas med Tobias Hussein, garanterat en av huvudrollsinnehavarna. Hur ser det blåvita laget ut? Vi är förstås mycket nyfikna. Ja, och vi kan upprepa då att Gustav Svensson ju saknas. Han är avstängd. Sen finns det ju viktiga skador sen tidigare. Det vet ni, Adam Johansson och Robin Söder från vårsäsongen. Tappade ju också Pontus Wernblom och Mattias Bjärsmy. Så där är fem spelare från vårens startelva som saknas i IFK Göteborg. Så här ser dagens startelva ut. Och det är fyra nya spelare jämfört med senast. Hjalmar Jonsson och Thomas Olsson kommer tillbaka från avstängningar. Intressant framåt med Hannes Stiller som har problem både med en fot och med en magmuskelskada, men som ändå prövas från start nu. Och islänningen Bjarnason som har varit borta av familjeskäl och nu är tillbaka i startelvan. Och så här ser formationen ut. IFK Göteborg då som ställer upp med det. Kommer väl ändå se det starkaste laget de kan ställa upp med för närvarande då. Så det är nycklar i IFK Göteborg som måste vinna den här matchen tycker jag. Kantspel Selakovic, Bjarnason måste komma fram, komma till mycket inlägg. Stiller måste orka komma i de här löpningarna in i straffområdet. Och Hussein, det vet vi, han löper och löper det fram. Tidigare veckan spelade ju båda de här lagen oavgjort, lite överraskande. Göteborg mot Halmstad 2-2 och AIK mot Örebro där matchen slutade 1-1 efter att Martin Kayongo Mutumba gett AIK ledningen med 1-0. När Örebro bjöd på ett gott motstånd och via det här självmålet från Koss Hojfeldt så blev det 1-1. AIK har en förlust på de 18 senaste, det är bra formen just nu, formen hur är den? Den här matchen mot Örebro var ju en riktigt dålig match från AIKs sida, men det var på något sätt på vägen hit där vi är idag. Jag tror att formen
är bra. De har självförtroende så det bara sprutar om det. Så att det handlar om att balansera bara det här självförtroendet så att det inte blir övertänning eller att det går så långt så att man blir passiv i den här tändningen. Så att formen finns där. Okej, vi tittar på hur AIKs lag ser ut. Det är lite enklare att hålla reda på det än Göteborgs, för de spelar med samma, exakt samma lag för tredje matchen i rad. Extra intressant att följa Kos Hojfeldt, holländaren, som jag har hållit ihop mitt försvaret så bra. AIKs kanske bästa värvning den här säsongen. Holländske mittbacken som var bäst i finska ligan. Nu är han kanske den bästa backen också i den svenska ligan. Ja, som du är inne på, de ställer upp precis som vi är vana vid då. Och Hojfeldt Karlsson kommer få sitt jobba ordentligt för sin lön idag med Hussein som kommer löpa där. Det ska bli spännande att se hur de klarar av den duellen. Har gjort det tidigare på ett bra sätt. Obolo, otroligt viktigt som vanligt att få med i spelet i den offensiva delen. Att han får ta stor del av matchen, det betyder mycket för resten av det offensiva spelet. En härlig karaktär i en sån här match, det är Bojan Djordjic i AIK. Får höra nu hur han känns. Känslor pulserar inför eftermiddagen. Känslan, det är en match jag kommer aldrig glömma. Nu är det bara ut och köra. Mycket känslor. Så låt mig bara gå ut på planen och ta hem den här bucklan till Stockholm. Hur ska jag göra? Berätta bara om hur du känns i foten. Foten är bra. Det är inte så mycket. Adrenalinet kommer att ta över och det är en fantastisk inramning. Någonting vi alla här i Sverige borde vara stolta över. Och så följer vi matchen och vi låter avgöra så här på plan. Vad tror du att du kommer få möta nu? Jag bryr mig inte så mycket om det. Jag är AIK-are. Jag kommer alltid ställa upp för min klubb i vått och torrt. Jag kommer fortfarande vara där oavsett tabellplacering. Där var han, ja. Bojan Djordjic i AIK. Då har ni träffat honom och ni har träffat Tobias Hysén och ni har fått alla lagutställningar. Nu Jens, nu är det din tur att tala om var det här kommer hamna någonstans. Vi har haft mycket samtal inför, för matchen har varit ganska klar som guldfinal under en längre tid. Och hur ska vi ta oss an det här? Ja, det blir några små delar med jämförelse mellan lagen. Och varför inte Jens börja med plus och minus på respektive spelare? Ja, det är ju ett sätt att jämföra slagstyrkan i de här bägge lagen. Och jag har valt att liksom ställa dem spelare mot spelare. Och vi tittar närmare på när det gäller försvarslinjen. Så håller jag Kim Christensen som den duktigare av målvakterna. Jag håller AIKs backlinje och framförallt Marcus Jonsson, Hojfeldt och Johansson. Nisse Johansson står de starkare. Med andra ord ett övertag där i matchen för AIKs del. När det gäller mittfältet så tycker jag Selakovic är en spelare som är effektivare än vad Mutumba var. Och därför väljer jag honom. Men å andra sidan så skulle jag välja Ortiz som balansspelare först. Och Dolly Johnson som är lite mer kreativ. Mellan Bjarnason och Djordjic oavgjort. 2-1 på mittfältet till AIKs del. Och så har vi forwardlinjen. Stiller får ge vika för Obolos och en duktigare spelare. Hussein vinner över Flavio. Totalt sett en 6-4 övertag för AIK. Men vi vet ju att när Sverige möter till exempel Spanien i ett VM-kval och vinner på Råsunda så är det egentligen 1-10. Så det här berättar ju inte allting, men det är en del i varje fall att jämföra lagen. En sak som det kan komma att handla om, det är den som har karaktären att kliva fram som att den avgörande figuren för att avgöra matchen, matchvinnartypen. Hur ser du på den diskussionen? Att jag tycker att AIK egentligen har fler vägar fram till sina målchanser, men de är lite snåriga och inte så raka. Raka och breda ser det alltid ut att vara när Tobias Hysén ger sig iväg. Göteborg har, oavsett hur matchbilden ser ut, så har de en spelare som ur ingenting kan avgöra den här matchen. Tobias Hysén har visat det mer än någonsin de senaste matcherna, inte minst 2 mål mot Halmstad, och det här är fräckt mot Kalmar också, att han har en dimension som AIK saknar och det han kan ställa till det rejält idag. Det heter ju lite slarvigt ibland vinnarskallar, men mentaliteten, att vinna, kraften i det uttrycket, vad finns det någonstans hos de här båda? Otroligt spännande. 2 väldigt starka kollektiv, men med totalt olika personlighet. AIK är den här lite störiga eleven som hörs och syns hela tiden. Vi får symbolisera honom med Martin Mutumba. Och idag vill det till att visa om de är också kan vara kaxiga ute på planen och inte bara i munnen. De har de här utländska spelarna, Obolo inte minst, som kan ha lite mer distans till den här matchen och därför kanske balansera sin anspänning lite grann lättare. Går vi sedan över på IFK Göteborg så är de som arbetar i smyg. Den här
skötsamma eleven som får de högsta betygen skulle jag vilja säga. Och de har någonting som inte AIK har. De har färsk gulderfarenhet. Två år sedan så var det väl sex spelare som nu finns med i startelvan som var med och vann och ytterligare några där till i truppen. Och de har tränare som vet hur ska man balansera laget. Vilka trådar är det man ska dra i för att få ut så mycket som möjligt i dagens match. En oerhört viktig del i det här spelet också. Bilder från SM-guldet för Blåvitt alltså 2007. Det var på grannarenan här. Då var det över 40 000. Idag är det fullt här inne. 17 200 åskådare på nybyggda gamla Ullevi som ju arenan heter. I luften denna 1 november. Inget regn, det är uppehåll. 5-6 grader ungefär. En nästan lite bitande känsla av köld. Men en sån laddning här inne. Så det är svårt att bära med det. Bara i ord. Det är, tack och lov att ni har bilder också. Matchbilden när vi sparkar av finalen. Hur kommer det att se ut? Vi har pratat om den här fysiska delen. Den kommer att bli viktig. Underlaget, det vattnas nu här ute. Det är jämnt och så. Men det finns inget gräs som står upp och ser till så att bollen kommer att rulla speciellt smidigt. Det kommer att studsa och fara. De som spelar den rakaste fotbollen kommer att ha största nyttan av det. Och det är väl egentligen IFK. Men å andra sidan som jag varit inne på så är AIK så starkt rustade för den typen av spel. Och det är därför jag håller dem lite grann före Göteborg i den här matchen nu idag. Ni har hört Jens och ni har fått förutsättningarna. Alldeles strax är det dags att släppa in aktörerna och gå igång med allsången. Grattis, ni har valt Kanal Plus som sällskap den här söndag eftermiddag. Mer avgörande än så här kan det inte bli. Stefan Rehn framgångsrik också med Djurgården och nu IFK Göteborg mot i bakgrunden Mikael Stare. Där är han AIKs huvudtränare. Martin Hansson från Holmsjö är valet från svenska domarkårens sida när det gäller att plocka fram domare. Sven Martin Åkesson från Kode står in till honom där till höger och ler. Han är fjärdedomare och är reservdomare i den här matchen om det är så att någonting skulle hända med huvuddomare Hansson från Holmsjö. Vi önskar de aktörerna också lycka till i eftermiddag. Det var en kort bild på AIK som har publik också på långsidan. En del utav det i alla fall. Bakom oss där finns det AIK. Men annars är det såklart packat med blåvita. Och det kommer höras om en liten stund när den blåvita sången kommer att ta över. Jag tror att alla som håller på med lagidrott, oavsett idrott i Sverige, vill uppleva det ögonblicket som de här 22 spelarna och funktionärerna, domarna, kommer att få göra den här eftermiddagen. Guldfinalen i svensk fotboll 2009. 1959, för 50 år sedan, var det också Stockholm mot Göteborg som slutet i en rak serie. Då på Råsunda och Djurgården vann efter 1-1 mot IFK. 1966 var senaste gången en rak serie avslutades med en final mellan ettan och tvåan. Då vann Djurgården före IFK Norrköping. Detta är Göteborg 1 november 2009. Oh, yeah.
bilden av guldfinalen 2009 och de känslorna och tankarna som finns djupt inom de här spelarna, det kan bara någon som själv har varit med och upplevt det berätta om. Vi är nu redo att ge er finalen 2009. IFK Göteborg och AIK är det också. Respektive lag har det absolut bästa som tänkas kan inför den här guldfinalen. Ni har hört Jens Fjällströms analys. Jag vet att Åström och Blom är redo. Och vi hoppas snart också få prata med respektive tränare. En liten kort kommentar före avspark. Stare, du har pratat en hel del om den här matchen de senaste dagarna. Nu står du här. Kan du beskriva känslan? Att det är en fantastisk känsla, men vi känns kontrollerade tycker jag. Vi har en bra mix där inne mellan aggressivitet och att vara skallad på plats. Hur funderar du kring den här matchen rent taktiskt? Att vi ska komma till Göteborg idag och göra ett kraftigt försök och inte vara fegisar, utan vi ska vinna den här matchen. Tobias Hussein, om jag säger Tobias Hussein, vad säger du då? Bra spelare, bra målskytt, bra djupled. Hur tar ni hand om honom? Framförallt så man kan inte fokusera på en enskild spelare. Det är press på bollen som gäller så att inte kan mata in honom, så att inte har för mycket tid. Du har många bra spelare. Tusen tack, Mikael. Vi ska givetvis höra med Jonas som står med Stefan Rehn. Hur det är där borta. Just så, vi har naturligtvis koll på IFK Göteborg också då i form av Blåvitts tränare Stefan Rehn. Stefan, hur går känslorna här nu precis innan? Känslan är sköna, det är underbart att få med om det här. Det är, vilken stämning. Hur läcker som helst. Spelmässigt, vad ska ni göra i den här matchen? Framförallt så måste vi våga. Det tror jag är det viktigaste. Sen att vi har en spelidé som vi vill följa och ett försvarsspel som vi också vill följa. Framförallt att vi vågar ta den här chansen ut och njut på det. Det faktum att ni måste vinna matchen, gör det något särskilt? Det är klart att vi har pratat lite om det, va? Men vi brukar alltid gå för 3 poäng, så det är ingen större skillnad mentalt på så sätt. Lycka till idag. Tack så mycket. Så är det, där har ni de sista kommentarerna här nerifrån sidlinjen. AIK mot sitt 11:e guld, eller IFK Göteborg mot sitt 19:e. Svaret har vi om 90 plus tillägg. Tack så mycket, Jonas och Nora. Ja, vi ska köra igång den största matchen på ungefär 50 år i Allsvenskans historia. Aggressivitet, men skallarna på plats av Micke Stare. Känner du likadant, Pelle, eller? Ja, verkligen. Ja, men det är där det gäller i en sån här match, för det är en grym stämning här. Det är helt fantastiskt faktiskt, det måste jag säga också. Det är helt otroligt. 17 000 åskådare. Lite drygt. Publikkapaciteten något reducerad eftersom man har en säkerhetszon med anledning av alla supportrar som är på plats. Och här är Martin Hansson ifrån Holmsjö som Lasse nämnde tidigare. Domaren 38 år gammal som idag gör sin 175:e och troligtvis viktigaste match som allsvensk domare. Thomas Olsson och Tobias Hussein. IFK Göteborg, blåvita som vanligt. Och AIK också med sitt hemmaställ här på bortaplan. Det är Bjarnarsson, islänningen, som är framme och trycker fast Marcus Jonsson i AIKs högerförsvar. Elmar Bjarnarsson som är tillbaka efter att av familjeskäl varit borta ett par matcher från Göteborgs startelva. Vänsterspelaren IFK Göteborg. Här är Kås Hojfeldt som utmanas av Tobias Hussein. En mycket intressant match i matchen mellan de där båda. Det har ju varit heta dueller också i tidningar och annat. Och här är dueller också på plan. Vi blixtrar igång den här seriefinalen. Det här, för det här är ju verkligen en seriefinal. Ett härligt sätt. En inledning som man kan förvänta sig också, att båda lagen aggressivt vill ta tag i spelet, går in i duellerna ordentligt. Frispark för AIK dömd från Martin Hansson. Mikael Stare, vilken succétränare. 34 år gammal.
debutant som allsvensk tränare och få vara med om den här höjdpunkten i sin tränarkarriär redan nu. Sigurdsson undan. Hannes Stiller i sin position som han ska ha. Gamla Pontus Wernblom-sitsen och här är Thomas Olsson som alltså ersätter Gustav Svensson. Erik Lund, högerbacken i Göteborg, får med sig det där inkastet. Man kan väl nämna där att det är Thomas Olsson som ersätter honom i laget, men Sebastian Eriksson är som förväntat som ligger i den positionen lite mer som Gustav brukar ligga i. Han sjunker ner lite där, Sebastian Eriksson som har bollen nu, nummer 23 där. Här är Bjarnason. Elmar Bjarnason, en bra framspelning till Tobias Hussein. Hussein har med sig Stiller i mitten. En möjlighet till. Bra djupled, sa Stare före matchen om Hussein och det visade han direkt. Flavio har med sig Mutumba. En öppen start på matchen. Mutumba. Inga spelare i straffområdet. Nu är Flavio där. Och mycket bra jobb utav Göteborg i eget område. Som har käkat taggtråd rejält i alla fall. Sigurdsson. Ragnar Sigurdsson som i den första duellen gör det riktigt bra mot Mutumba. Går in och visar var skåpet ska stå någonstans. Sen i andra så är han över Husseins läge där. Det där är också en viktig situation. En liten signal också om att jag finns här. Så se upp för mig. Bojan Djordjic. Bra läge för frisparken. Thomas Olsson undan. Med Dooley Johnson, Nils-Erik Johansson, Ortiz, bra spel. Djordjic med inlägget mot Flavio till. Kan Flavio komma åt den där? Antonio Flavio, brassen. Ingen bra rensning från Hjalmar Jonsson i det här läget. I en situation som var ganska lugn egentligen med det här svepande inlägget från Djordjic. Hussein, bollen lever, den är inte ute. Och det är hörna. Matchens första hörna. Nej, det är inkassen är det, förlåt. Och Bjarnason. Dyrestam. Som misslyckas med det där. Ortiz istället. Djordjic. Han med sig Flavio ute till höger, där ja. I mitten finns inte så många spelare nu. Flavio försöker. Kan han få med sig hörnan? Inte han heller. Se om vi får ett långt inkast här från Marcus Jonsson. Flyttar in spelare i straffområdet. Väljer en kort lösning istället på Flavio. Marcus Jonsson, bra gjort mot Tomba. Kanske att den första adrenalinkicken har lagt sig. Den var ju enorm första minuten här. När alla bara sprutade när de kom in på planen. Ja, men jag tycker nog ändå att det är bra tempo. Det är lovande inledning på den här matchen, måste jag säga. Det förväntade kan man tänka sig ett ganska stängt och bara närkampen. Men det finns bra möjligheter för att rulla bollen och få fart på spelet och komma i offensiva löpningar. Så att det är verkligen två lag som vill gå in och vinna den här matchen och verkligen visa det också på planen.
Gustafsson tas undan lätt av Ortiz. Dooley Johnson, spelskicklig som han är. Højfjeld. Lyftningen bort mot Mutomba, men Dyrestam är före. Bra gjort. Bjarnason mot Hannes Stiller. Tillbaka till Bjarnason. Islänningen, vad kan han göra här? Och Thomas Olsson med sig centralt. Här kommer lyftningen. Olsson kan springa och hämta den där. Thomas Olsson. Tre spelare i straffområdet. Erik Lund. Här kommer Martin Mutomba och Flavio. Bra fart på Flavio. Han är ganska ensam. Åboll ute till vänster nu. Bra yta nu. Han kommer mot Sigurdsson. Det är Flavio. Flavio! Ja, det var lite egotrippat faktiskt. Åbolo hade ett jättebra läge. Tog lite till vänster där att kunna få bollen. Och han kom bra i fart också. Att kunna ta med sig bollen och ta sig förbi sin motståndare också. Istället halvdåligt skottförsök. Lite stressat. Lite tokigt träff på det där, lite svåra tillbakaspelet också. Bjarnason har startat pikt på vänstersidan. Islänningen som kom in i somras. Thomas Olsson då, hur går det för honom? Selaković med sina bra inlägg. Och skottet, Örlund. Ja, bra initiativ från Selaković. Nils-Erik Johansson ligger lite för långt ifrån och måste komma närmare i det här läget. Frispark för IFK Göteborg och Erik Lund efter den duellen. Vänskaplig handklappning där med Ivan Åbola efteråt. Selaković, 5 mål har han gjort den här säsongen. 14 poäng om vi pratar lite hockeyspråk. Med 9 målgivande passningar. Det är han etta i assistligan. Oftast har ju passningarna gått till den här killen, Tobias Hussein, som leder skytteligan med sina 18 fullträffar. Eriksson och Dyrestam, kan han vända spel då kanske på andra kanten. Christensen, lite uppvaktad av Flavio. Ortiz kan samla upp här i mittcirkeln. Nils-Erik Johansson, Ortiz får en smäll av Selaković. Fördel av bollen, säger Martin Hansson, spelar vidare. Martin Mutomba mot Dyrestam, bra gjort. Mutomba som är ett orosmoment alltid för motståndarna med sina dribbelkonster. Här är det lite farligt ner hos Hannes Stiller och Sebastian Eriksson i Göteborg spelar väldigt smått där i eget område. Dooley Johnson, skickligt. Mutomba i djupled. Dyrestam räddar. Nej, synd där. Dooley Johnson, snygg liten dragning och sen det här spelet när han söker Mutomba som inte riktigt går fram. Johnson, spelkreatör på mittfältet som kom tillbaka till AIK i somras efter att ha varit en utflykt i Israel. Flavio, Obolo, Mutomba finns ute till höger. Mycket bra hemjobb av Sebastian Eriksson. Men Ortiz gör det bra, han är också en bollvinnare av format. Mutomba, en gång till Mutomba. Ortiz, hinner han den där? Jorge Ortiz. Och nu är det många felpassningar, kanske i finalnervositetens anda. Dooley Johnson, Ortiz. Martin Mutomba. Utmanar Dyrestam, kommer han runt där? Nej, det gör han inte. Martin Mutomba mot Mikael Dyrestam. Dyrestam som har utmålats lite som en svag länk i Göteborgs försvar i en enkätundersökning i Kanal Plus. Vi ser hur han klarar av Martin Mutomba. Han är bara 17 år. Den är vänsterback Dyrestam som ni ser bakom Mutomba där. Ja, det är väl därför som han då utmålar honom sån här svaga länken. En ung kille och kanske inte att han ska palla med riktigt. Men jag är mycket imponerad av den spelaren som jag tycker har agerat med ett väldigt stort lugn sen han fick chansen att börja spela i det här laget. Så att...
Jag tycker att han har börjat bra också i det här läget, även om, som du säger, Motoma är alltid lite oro att ha runt sig, för han kan hitta på lite vad som helst. Bjarnason. Vi upprepar förutsättningarna också, ni vet ju det, eller hur? Att ett oavgjort resultat leder AIK till klubbens 11:e SM-guld. Göteborg måste vinna om det ska bli IFK Göteborgs 19:e SM-guld. Och lite ännu mer fakta då som kan vara viktigt apropå det, det är ju att Göteborg är alltså obesegrat här på Gamla Ullevi. Nybyggda arenan den här säsongen. 16 matcher utan förlust. AIK har bara förlorat en av de 18 senaste. Så det finns statistik som talar för båda lagen. Marcus Jonsson. Rakt på Stiller. Här kommer Stiller. Nu är det många göteborgare med. Thomas Olsson. Erik Lund fyller på ute på högersidan här ute. Selakovic jagas av Djordjic. Selakovic med lyftningen då. In i det farliga området. Skickligt av Dooley Johnson. Martin Mutumba orsakar den frisparken efter att ha tagit tag i Bjarnason. Ja, helt korrekt. Inget bra läge dock att dra på sig frispark. Kan de flytta upp IFK Göteborg innan alla dessa spelare in i straffområdet. Där är IFK Göteborg alltid farliga. Stefan Selakovic med sin känsliga högerfot. 1, 2, 3, 4, 5 Göteborgsspelare i straffområdet. Lyftningen då. Örlund är på den. Bra boxat av Örlund. Daniel Örlund som har hållit nollan så många gånger den här säsongen. 16 nollor. Göteborgsspelarna vinkade på hörna och så blir också beslutet. Inga större protester från AIK-spelarna heller. Ja, vilken match vi har, Mikael Stare och alla andra. Kvarten spelas strax i guldfinalen. 0-0. Allt jämnt när vi får den här hörnan. Så farligt för Göteborg och en befriande spark. Var det Hojfeldt som slog under den sista sekunden här nere? Ja, mycket, mycket farligt här. Som sagt, fasta situationerna är definitivt en utav IFK Göteborgs styrkor. Och här är det ingen som egentligen vet var bollen är någonstans. Säker på Obolos panna. Viktigt mål i bottenstriden där, nedflyttningsstriden. Gävle mot Örgryte 0-1. Det gör att just nu så är Djurgården på nedflyttningsplats. Efter kvarten spelad och mållöst på Stockholms stadion. Sebastian Eriksson med lyftningen, men det är offside på Tobias Hussein. Ortiz. Dooley Johnson. Boll mot Martin Mutumba, han är inte offside. Och Ragnar Sigurdsson lyckas i sista sekunden reda ut det där och vinkar till linjemannen där ute. Jag tror faktiskt att det är korrekt här. De ligger helt klart inte i linje i alla fall, så det finns ett utrymme för Mutumba att löpa i det här läget för att kunna undvika den. Linjemannen Joakim Flink tog beslutet att det inte var offside.
fram en farlig skarv från Obolo. AIK-spelarna vinkar på en handsituation. Martin Mutumba. Farlig hörna från AIK. De eldar på rejält där. Inga bengaler den här gången, men med gester och utrop på AIK-klacken bakom Göteborgsmålet. Precis borta vid vår studio faktiskt. God möjlighet när Ivan Obolo är framme i samband med den där hörnan. Jonasson, Hussein springer i djupet. Han är så bra på att tajma sina löpningar, Tobias Hussein där i djupled. Så ofta bollen kommer till honom. Ja, nej, men det är där har vi jobbat in under den här säsongen. När du väl börjar hitta honom där framme så har man ju trummat in de löpvägarna från hans sida. Och spelarna vet ju också, har lärt sig hur han löper, och då kommer bollarna där också. Man bara skaffar sig gynnsamma positioner i när man väl ska leverera dem. Så då är ju IFK riktigt, riktigt farliga varje gång. Då. Men det gäller ju då att ligga bra i pressen då, så att man får bort de gynnsamma lägena helt enkelt. För då kan Hussein få jaga helt på egen hand fram och ha svårt att komma till. Mutumba. Bra spelat av Flavio dessförinnan mot Tombas inlägg mot Obolo som släpper den. Det blir lurigt. Kim Christensen lyckas lägga beslag på bollen relativt komfortabelt till slut. Erik Lund. För IFK Göteborg som Hjalmar Jonsson, mittbacken, den isländske. Ja, de har ju ett isländskt mittbackspar i IFK Göteborg. Hjalmar Jonsson ska slå in med sin känsliga vänsterfot. Hjalmar Jonsson som kommer tillbaka från avstängning. Han var avstängd senast. Han spelade Dyrestam mittback istället. Löper många spelare in mot mål. Den går rakt på Mutumba. Sebastian Eriksson nickar fram den. Obolo hade läget i samband med hörnan, så här såg det ut. Ja, det är, jag ser ingen klar chans, och det var där ropa på. Ifrån de bilderna i alla fall. Både Sebastian Eriksson och Ragnar Sigurdsson stod i vägen för den bollen. Vi upprepar att det är avsikten som räknas när det gäller handsregeln. Det är alltså avsikten som räknas. Om bollen studsar upp på en arm, även om den är utanför kroppen och det inte är avsiktligt, så ska det inte vara bestraffningsbart. Och Tomba till Obolo. Obolos inlägg är väldigt tokigt. Det fanns spelare i den främre ytan. Jag tycker nog att ändå att det här är lite skillnad så här långt i matchen mellan de två lagen när man väl anfaller. Och det kanske speglar då vad det är man behöver göra i den här matchen. Jag tycker att IFK Göteborg kommer fler spelare fram och in i straffområdet. AIK är lite mer försiktiga med att ta löpningar med fler mittfältare egentligen. Så att i den situationen som var nyss så var det bara två stycken AIK in i straffområdet som kunde göra någonting. Stiller, Hussein, Thomas Olsson, Bjarnason. Hussein sticker i djupet. När det gäller offensiven, det är värt att påpeka apropå det du säger Pelle, så är det också så att IFK Göteborg, det ska vi komma ihåg, har gjort 18 mål fler än AIK. 18 mål fler. Så det är stor skillnad vad det gäller målproduktionen för de här båda lagen under säsongen. Men å andra sidan så har AIK seriens bästa defensiv. Precis. Så det jämför ut sig. Finns alltid å ena sidan och å andra sidan. Thomas Olsson! Ja, inte så tokigt. Kampen där hos mellan Dully Johnson och Thomas Olsson. Bjarnason,
släpper den därifrån sig bara för ett inkast. Dyrestams lyftning mot Stiller. Kan du se en jobba på den där? Nej, hinner ju inte dit förstås. 18 mål Tobias Hussein. Idag kan han säkra segern i skytteligan. Det är ju Wandersson där, Guy, som skuggar. Nu är det rätt många AIK är med, men det är också många blåvita på plats. En av dem är Dyrestam. Bjarnason spelar vidare, säger Martin Hansson. Göteborg har följt bollen. Bollen är mot Flavio. Ingen offside. Hjalmar Jonsson vinkar efter offside-flaggan, men den kommer inte. Här istället Antonio Flavio! Och returen då? Ja, det var ingen där. Ja, det är det nära. Det är väl... tidigare som var riktigt farligt, annars känns det som att det här är farliga. Och göteborgarna gestikulerar nu vilt ut mot linjemannen Joakim Flink. Ja, det gäller att hålla kollen på den där för assisterande domaren, för det där är otroligt viktigt att kunna lita på honom. Karlskronas Joakim Flink i strålkastarljuset, linjemannen. Och här då, Bjarnason. Två gånger om. Och Thomas Olsson! Oj. Ja, läge. Två gånger om Thomas Olsson nu i skottposition. Veteranen Thomas Olsson, 33 år gammal, som kan ta sitt tredje SM-guld. Ja, tre stycken AIK-are runt Bjarnason och innebär att man tappar då en när bollen väl lossnar i den situationen och Thomas Olsson får stå helt ensam. Ortiz försöker rädda upp det. Thomas Olsson som vann guld med Malmö FF 2004 och sen också med Göteborg för två år sedan. Kom ju från Åtvidaberg från början, så han gläds väl en hel del med att Åtvid är tillbaka i Allsvenskan. Bjarnason. Det är lurigt in mot Stiller, Hojfeldt undan. Selakovic tas undan av Nils-Erik Johansson som är bra på huvudet. Bjarnason. Lyftningen, inga problem för Örlund. Ja, det är bra gjort av Marcus Jonsson, men oj vad göteborgarna pressar. Ja, de jagar nog otroligt. Och de stressar AIK också. De kommer högre upp i planen. Och det är där de vill få till stånd här. En situation där Göteborg kan börja bestämma på AIKs planhalva i varje situation. Och komma till många avslut och in i straffområdet som jag var inne på tidigare. Där trivs de i röran. Ja, titta här. Hannes Stiller. Ja, press understöd i Göteborgs modell sedan årtionden tillbaka. Och det här laget inget undantag. Dooley Johnson. Gorgic. Korkortis. Där har vi kunnat etablera lite bollinnehav här, vilket kan vara skönt efter den lilla Göteborgsanstormningen. Det är situation. Det här är helt meningslöst för AIKs sida. Man slår en lång boll från Nils-Erik Johansson in mot Obolo med i princip tre stycken blåvita spelare in i straffområdet. Alltså, att han ska kunna vinna den duellen på, direkt på mål är nästan omöjligt. Och sen så finns det ingen spelare som kan ta om man ska nicka ner heller. Vi såg att Djurgården har tagit ledningen. Patrik Haginge målskytt. Djurgården därmed återigen uppe ovanför nedflyttningssträcket i detta nu. Selakovic, Hussein. Ja, Hussein tas tufft utav Hojfeldt.
Han kommer att flyga, var ett citat från Højfjeld i den här snackuppladdningen för den här matcherna och framförallt matchen mot Hussein. Man har ju inte riktigt ifrån den positionen som vi tittar och på den som bilden var hur han kommer in i den duellen, men det känns inte så väldigt farligt. Domaren är ju ingen gult kort heller, så att... Nej. Hjalmar Jonsson med vänsterfoten och oj vad de hoppar där bakom på kortsidan Göteborgsklacken. Det är en enorm bild. Vilken tavla att titta på. Men nu kommer frisparken, Hjalmar Jonsson och skarven. Thomas Olsson. Selakovic. Undan från Nils-Erik Johansson. Flavio har med sig Obolo, har med sig Dooley Johnson, Obolo. Dyrestam. Ortiz. Och så är det en tuff tackling på Obolo. Det får Hjalmar Jonsson och frispark för AIK. Då ska Hjalmar Jonsson få en liten diskussion med Martin Hansson, ungefär på samma sätt som Højfjeld hade nyss. Ja, men det är rätt av domaren att ta de här diskussionerna lite. För det är ju så, det är två centrala som säger. Hussein otroligt viktig i Göteborg, Obolo otroligt viktig i AIK. Och motståndarna ligger, alltså backarna ligger otroligt tufft på dem. Och varje gång de får bollen så går de in och markerar rejält. Så att, det är bra som sagt av domaren att han tar tag i det lite grann och snackar med dem. Georgic, frispark. Ja, det kan bli en farlig skarv, men undan från Thomas Olsson. Bra läge för Göteborg nu. Bjarnason finns djupt. Hussein med bollen. Selakovic finns i mitten också. Tobias Hussein. Thomas Olsson. Hussein omkull, spelar vidare. Selakovic. Framför mål finns Hannes Stiller. Passningen är svag. Och dålig rensning också av Dooley Johnson som gör att det blir hörna ändå för Göteborg efter det inspelet. Ja, det är gratis för Göteborg efter det där dåliga inspelet från högerkanten av Selakovic. Känns som att alltså, Blåvitt har skaffat sig ett litet övertag utan att det glänser i spelet på något sätt. Men via kraft och aggressivitet så tycker jag att man har tagit tag i den här matchen lite grann. AIK är pressade, får inte lugn och ro, men har kontringslägen. Det har de inte lyckats tagit vara på hittills. Måste vara kallare i det här passningsspelet och hitta rätt bättre. Hjalmar Jonsson hörnan kommer här. Ja. Så farligt ut en kort stund hos Örlund. Djurgården just nu i på kvalposition. Örgryte ur allsvenskan tillsammans med Hammarby. Oavgjort för Örgryte borta mot Gävle. Och Djurgården leder. Halvtimmen spelat precis som här. Bra skarvat in till Selakovic som kan hitta snett in och bakåt. Det där är ju en drömpassning och så, ja. Men ingen var i ytan. Nej, de ligger lite för långt fram allihopa och den går rätt emellan där. Bra gjort av Bjarnason som får med sig bollen där. Marcus Jonsson såg förvånad ut. Bjarnasons lyftning. Sebastian Eriksson. Ja! Ja. Vilket tryck på gamla Ullevi. Ja, IFK-supportarna känner nu att IFK Göteborg är nära ett mål. Sagt tryck och den här tacklingen är riktigt, riktigt bra. Marcus Jonsson hoppar upp innan och tror att den här ska rinna ut över linjen och bli passiv. Hjalmar Jonsson fortsätter att slå bra hörne med sin vänsterfot och där kommer väl 1-0! Ja, visst gör det! 1-0 IFK Göteborg! Thomas Olsson. Jag sa precis, supportarna kände det också. Och det är en fast situation som jag pratade om tidigare som de är bra på. Thomas Olsson styr in den här med bröstet. Erik Lund och så styrning Thomas Olsson. Och så tomt det blir i den ytan från AIKs sida.
Det var kyligt gjort av Olsson att ha den sinnesnärvaron där, att han skulle brösta den där så lite lätt bara. Ja, jag tror inte att det är sinnesnärvaro, men jag tror helt enkelt det är bara en reaktion. Det bara, han tar till det som finns egentligen i det här läget och det blir lycka. Motattack direkt, Flavio! Och nu måste AIK flytta fram, för nu har vi motsatt situation. Nu är det Göteborg som är i SM-guldsits just nu. Intressant nu också. Hur kommer IFK Göteborg spela vidare den här matchen nu när de har guldsits? Det har ju talats om i kommentarerna att vi mår bara bra av att tvingas göra mål. Det passar vårt spel bättre. Nu är frågan om de ska försöka försvara ledningen på något sätt. Jag tror att IFK kommer fortsätta spela med full fart framåt så mycket de bara kan. Naturligtvis med en viss intelligent tanke. Annars, men det gäller ju alltid naturligtvis. Och på hemmaplan, med det självförtroende, den styrkan de har skaffat sig här, så kommer de trumma på vidare och vill bjuda publiken på en bra föreställning. Däremot AIK måste verkligen rannsaka sig lite nu och börja fundera på bättre in i duellerna. Måste få till ett bättre passningsspel, har inte lyckats överhuvudtaget. I nästan varje pass i det offensiva läget när man slår upp den till anfallarna, så kommer den tillbaka nästan lika snabbt. Inget djupledsspel bakom heller. Nils-Erik Johansson spelade upp bollen. Först en ganska tuff brytning. Här är Ortiz. Dooley Johnson. Marcus Jonsson. Antonio Flavio. Bra spelat. Dooley Johnson har med sig Obolo i djupet. Och han kommer mot Dumba också. Och han får väl med sig en hörna utav det där. Den gick via Göteborgs fot. Där kom det spelare in i straffområdet, flera till antalet. Ja, det hittar man förbi första pressen till Flavio då, i en helt fri yta som kunde vända runt. Och då blir det farligt direkt, och då hade man spelare där. Sen gick tyvärr då för AIKs del flera spelare på den främre ytan, så det blev alldeles för trångt där. Hade kunnat öppna upp i den bakre, hade det sett bättre ut. Djordjic, ja, den är bra slagen. Obolo skarvar vidare. Var tar bollen vägen nu? Flavio är där. Ortiz i tuffa kamper, hårt pressad utav Bjarnason, och så kommer den glidande Ortiz, och det är skickligt av Bjarnason. Dobbarna före från Ortiz, det ska bli frispark. Den spelare i AIK som har blivit mest varnad och dragit på sig flest frisparkar under säsongen är just Jorge Ortiz, som också orsakade den där frisparken. Bjarnason har ju varit strålande hittills. Den här killen, ja, som är med i utkanterna utav det isländska landslaget. Han har gjort två inhopp i VM-kvalet för Island. Han är fortfarande ung. Hörna Göteborg. Målet igen. Farliga på de här hörnsituationerna, inläggssituationerna i IFK Göteborg. Se vad den här lyftningen tar vägen. Ja. Mycket bra hörnor gång på gång från Blåvitt. Erik Lund. Ytterligare en hörna. Ja, AIK mår inte bra utav alla dessa hörnor. Nej, det här är en otäck situation, för att alltså det blir lite tjat, men det är inte så konstigt, för att IFK Göteborg, man pratar om IFK Göteborg här idag, kantspelet är en del av deras styrka, fasta situationer är också alltid en del. Vi pratar om nästan varje sändning man har i Göteborg, att om de spelar bra eller dåligt spelar ingen roll, fasta är alltid ett hot i alla fall. Hjalmar Jonsson, och så rusar de in, fem Göteborgsspelare. Titta där, vad farligt, Sigurdsson! Både Sigurdsson och Hussein var där. Sigurdsson med sin huvudstyrka. Gång på gång farligt. Ser ut som han vrider kroppen och nästan tar den med... Ja, han nickar den inte i det här läget, tror jag inte. Utan till och med Hussein, va, som är bakom, som är den som tar bollen. Jag såg ju Sebastian Eriksson var ute och Stefan Rehn där tidigare och fick instruktioner. 20-årige Sebastian Eriksson som är kapten i U21-landslaget och som får ett stort ansvar en sån här eftermiddag när Gustav Svensson är borta. Hussein springer mot Hojfeldt.
och tar ner den på ett skickligt sätt. Starkt att ta ner den där höga bollen. Göteborg i guldläge, men det är långt kvar och ett enda AIK-mål. Och direkt så är det AIK som tar över guldtaktpinnen. Från en jämn inledning, det jag tyckte var trevligt piktspel där båda hade möjligheter att gå på i anfallspositioner då, så har det bara ju längre när halvveken har gått så har Göteborg återigen då via kraften och aggressiviteten tagit tag i det här ordentligt. AIK står inte upp för närvarande i de duellerna. Som jobbar till sig bollen. Nils-Erik Johansson, Bojan Djordjic, inlägget. Obolo framför mål mot Tomba, men massor av göteborgare också. Ja, det är bara Mutomba in i straffområdet när Obolo är ute på kanten och försöker slå in den där. Nils-Erik Johansson. Snart bara 5 minuter kvar som vi ser utav den första halvleken. I drömguldfinalen mellan 08 och 031, öst mot väst, Stockholm eller Solna om ni så vill mot Göteborg. Antonio Flavio i bild, brassen som har gjort 4 mål på 11 matcher sen han kom in i augusti månad, har stärkt AIKs anfallsspel. Och läget förstärks i botten, nämligen att Gävles 2-1 gör att Örgryte är på nedflyttningsplats. Och att Djurgården är på kvalplats. Det är ganska tydligt där just nu. Lyftningen mot Obolo med Janna Jonsson i före. Jonsson, en bröstvärmare. Ingen reaktion från domare. Hansson. Selakovic. Thomas Olsson hugger. Bjarnason hugger. Marcus Jonsson. Upp mot Obolo. Och det som är tänkt som nickskarvar. Men de är bra där på huvudet också. Göteborgs mittförsvar. Flavio. Alldeles för ensam med Obolo i de där duellerna. Det är inte lätt för honom. Flavio, inlägget. Ja, det är Flavios tillkomst i AIK som ändå gjort att de har breddat sitt anfallsspel. I början av säsongen då var det ju bara Obolo. Men sen Flavio kommit in så har det dykt upp fler alternativ. Och det är Flavio som i den här matchen har fått lite ytor också. Att strax utanför straffområdet och kunna försöka göra någonting konstruktivt. Obolo, ser man att de verkligen har pratat om att Obolo måste vara bort ifrån den här matchen. Och så här långt har de lyckats med det. Ja, vi tar det väl en gång till. 4:e målet för säsongen för Thomas Olsson. Mest underskattad i IFK Göteborg i samma undersökning, utsedd till Kanal Plus enkätundersökning bland spelare. Oerhört viktig för IFK Göteborg som kommer in. Han spelar inte ordinarie hela tiden, men kommer in och gör alltid ett gott jobb. Och han avgjorde nere i Malmö också i en match där IFK Göteborg var utspelade. Här kommer han då, Olsson, i den andra vågen, men går in lite väl tufft, tycker Hansson, och det är frispark för AIK. Efter den tryckningen i ryggen på Dooley Johnson. Hannes Stiller. Får se hur länge Hannes Stiller klarar av att spela också. Han har problem både med en fot och med en magmuskelskada. Han som är i den viktiga rollen bakom Tobias Hussein, den som Pontus Wernblom hade under våren. Det är möjligt att han hämmas en del av det där. Troligtvis går han på någon spruta där också, Stiller.
Och där finns det möjlighet att det kan bli byte i andra halvlek. Jakob Johansson kanske in i den rollen så småningom. Ja, det där tyder på osäkerhet som händer precis just nu i AIK. De har inte riktigt grepp om nerverna ordentligt. När Per Karlsson i ett helt ensamt läge bara kan låta bollen rinna tillbaka till Ölund som plockar upp den. Sen gör en dålig rensning så att IFK Göteborg får det här inkastet och kan flytta upp fler spelare. Ja, titta där då. Så där gör man när man har självförtroende. Då prövar man sådana där skott. Ja, en husenare. Han gjorde ett riktigt snyggt mål förra matchen här i tisdags mot Halmstad. Jonasson. Bak på Ortiz. Flavio. Det behöver Nils-Erik Johansson komma på utsidan där, men hans avancemang är lite tveksamt. Vi får vända ut här ute på högersidan då. Per Karlsson. IFK Göteborg har oerhört bra avstånd mellan backlinje och mittfält hela tiden. Det är jättesvårt för AIK att ta sig förbi den första muren som de har ställt upp där. Därför otroligt många gånger den här första halvleken som IFK gör brytpass och så kan de gå på kontringar egentligen direkt på en dålig passning från AIK. Tobias Hussein utmanar Hojfeldt. Han med sig Bjarnason. Hussein skjuter! Och titta vad nära att Tobias Hussein gör 2-0 för IFK Göteborg. Ja, vi pratade tidigare om självförtroende. Det här är bara ytterligare ett bevis, men vi behöver inga fler bevis på det. Vi vet om det. Och det här gör han riktigt bra. Förutom att han inte får till knorren på bollen tillräckligt bra. Ja, det var inte långt borta. 19:e målet för säsongen för Tobias Hussein. Och Göteborgs publiken vädrar guld trots att vi har 45 minuter kvar. Och visst har det varit Göteborgs halvlek. Men kom ihåg det. Att vi kan ha det här resultatet ända fram till 93:e minuten. Och så kan det komma en AIK-kvittering där. Och AIK vinner då plötsligt SM-guld. Ja då, AIK är i en hyfsad position i alla fall, så det är definitivt. Men det ska till väldigt mycket i deras spel för att komma fram till det. Det har sett ut alldeles för mycket på det här sättet. IFK har god kontroll. Örgryte kvitterar och närmar sig Djurgården något nere i botten. Georgic. Ja. Tuff tackling. Ja, det är dobbarna upp och gult kort. Ja, det var en hel del situationer. Nu tyckte han att det var läge att plocka upp den där. Och jag tror att det är dobbarna som gäller där. Han går in, som det ser ut ifrån den här positionen, att han verkligen visar alla dobbar. Erik Lund åker på den varningen. Erik Lund som har blivit ordinarie högerback i IFK Göteborg sen Adam Johansson åkte på sin skada, långtidsskada tidigare i säsongen. Ser där han använder hela suran. Och bra läge för AIK nu. Ortiz vid bollen. Sju spelare i straffområdet. Ortiz-lyftningen är svag. Och vi har ingen tilläggstid. Det borde innebära att halvleken är slut. Kort summeringen från dig, Pelle. Alldeles strax halvleken slut. Vi följer det här förstås. Mutumba. Göteborg växte rejält in i den här matchen och tog tag i spelet ordentligt och leder välförtjänt tycker jag. AIK, mer aggressivitet, måste vinna bollen högre upp i planen, hitta djupledsspel för att kunna hota framöver. Det är IFK Göteborg som för tillfället är svenska mästare i fotboll efter ledningsmålet Erik Lundskott via Thomas Olsson. I botten så leder Djurgården över Kalmar FF 1-0 Patrik Haginge. Och det spelar då ingen roll vilket resultat Örgryte har så länge Djurgården leder. Vi noterar ändå att det är 2-2 i en målrik match mellan Gävle och Örgryte. Intervjuer nu från inneplan. Just så, jag med mig Tobias Hussein efter den första halvleken. Ledning och ena handen då på den där SM-bucklan. Vad säger du om den första halvleken? Ja, jag tycker vi gör precis det som vi har sagt att vi ska göra. Vi kör öset över hela plan och stressar dem. Och de är farliga när de kommer på sin omställning. Vi får vara lite mer noggranna här. Som kan inte ta en dum frispark i slutet. Där får Sebban skicka någon till helvete bara. Så att,
vi ska ut och göra en likadan till, det orkar vi, och då är det nära. Ni har känts farliga på de fasta situationerna och målet kommer också där. Hur upplever du målet just? Nej, men det är ju så. Vi kör in den där i den ytan och de glömmer av honom på den hörnan och så står Thormans och får den på sig i mitten. Så att det är sådana sketmål som kan vinna guldet. Ni gick in till den här matchen med vetskapen att ni måste vinna. Nu är det ni som, nu räcker att ni håller det här i den andra. Smyger in sig någon annan inställning till den andra halvleken nu? Nej, vi måste fortfarande vinna. Så att det är samma, det är bara att ösa på. Lycka till andra. Ja, tack. Så är det, Tobias Hussein alltså efter den första halvleken. Blåvitt leder 1-0. Och så här nära var det att Hussein också fick måla i den första halvleken. Allsvenskans främste målskytt så här långt 2009 var nära att göra sitt 19:e. Och det är Blåvitt som har händerna på Lennart Johanssons pokal för just sitt 19:e SM-guld. Det blir ingen AIK-intervju därför att ingen AIK-spelare stannade vid vår intervjumikrofon. Jens, första halvlek, fördel Blåvitt. Ja, man måste beundra den svenska modell som Blåvitt använder sig av. Det är inte så tillkrånglat, men det är fruktansvärt effektivt och de sätter AIK under en intensiv tryck och är, som Pelle var inne på, välförtjänt ledare. Frågan är vad andra 45 har att bjuda på. Se oss också vidare här i pausen, då följer vi också den allsvenska bottenstriden. Örgryte har gjort två mål på bortaplan mot Gävle, är ändå långt ifrån allsvensk plats nästa år. Där står det 2-2, men Djurgården leder parallellt. Det allsvenska avgörandet må vara en sak, men vill ni ha känsla och passion och engagemang så är ni välkomna att följa Premier League också. Kanal Plus har ju upp till 10 matcher från den engelska högsta ligan varje vecka. Då är många av dem dessutom i HD-formatet. Så Premier League finns hos oss också, förutom allsvenska avgörandet. Här är Göteborg, 1-0 IFK Göteborg mot AIK efter 45 spelade minuter. IFK Göteborg just nu svenska mästare och Djurgården just nu på kvalplats eftersom de har fördel i bottenstriden. Nu igen ska vi lägga din uppmärksamhet på den här matchen och jag vill veta förstås hur du ser på första 45. Ja, så det är ju, vi pratar om två olika personligheter i de här bägge lagen och det är det verkligen. IFK Göteborg, de väljer, underlaget är lite småknackigt, de har blivit av med lite spelare och använder det de är duktiga på, nämligen att så snabbt som möjligt flytta spelet upp på AIKs planhalva, sätta press på dem där, nagla fast dem, vinna fasta situationer, frisparkar, inläggslägen, och där är de fantastiskt duktiga på att fylla på. AIK, den andra personligheten, vill lira, vill hitta Obolo eller Dolly Ortiz däremellan, men det blir ganska så tillkrånglat och det blir inte så effektivt. Man försöker sätta Mutomba mot Dyrestam för att testa ut honom. Bojan ska hjälpa till lite grann på Selakovic, men man har inte fått ut speciellt mycket av det, mycket tack vare att i aggressivitetskampen så vinner IFK lekandes lätt första halvlek. Någonstans trodde jag att det här skulle vara en match utan någon som helst yta. Men helt plötsligt fanns det en hel aveny att gå på för Erik Lund fram till Thomas Olssons ledningsmål. Och AIK har en otrolig respekt för IFKs fasta situationer. Och det blir en tom yta. I normala fall så brukar man, om vi tittar på den här sekvensen, täcka första ytan med en zonspelare, Marcus Jonsson utanför målvakt. Och så brukar man ha råd att ha en spelare även i ytan bakom där. Det har man inte nu, för de är markerande. Och då måste Bojan Djordjic, i min värld i varje fall, den som har en möjlighet att gå ut i den här duellen. För Lund blir en över. 4 stycken AIK markerar, 5 IFK löper in. Det kommer att bli en över någonstans. Det var i den ytan som Bojan Djordjic hade en möjlighet att gå ut i. Men de är ruskigt, ruskigt tunga i de här situationerna och har en otrolig tro på sig själva när de löper in i boxen. Och den har varit den som har tagit dem till den här guldfinalen och som just nu gör att de har en hand på den här bucklan. Lennart Johanssons pokal hos IFK Göteborg just nu. Djurgården kvar i allsvenskan via kvalspel då. De ska möta Syriska just nu. Vi tittar till vad som har hänt i bottenstriden också första halvlek. Och vi börjar med Gävle och Örgryte. Gästerna tar ledningen Alvaro Santos via både ribba och stolpe 1-0. Men sen blev det mörkt för ÖIS. Alexander Garnt vände för Gävle. Först här utjämningen till 1-1. Säkert avslut och sen ytterligare 10 minuter senare i matchens 38:e minut. Samme Alexander Gärnt för sitt andra mål i matchen och mörker för Örgryte som dock har kommit tillbaka i 44:e minuten. Är det Marcus Gustafsson som gör 2-2. Örgryte måste vinna för att ha en chans att klara sig till kvalspel. Men om Djurgården vinner på stadion då är de i kval mot Assyriska. Patrik Haginge!
är det som har gjort målet för hemmalaget. Djurgården, och där är Haginge och trivs tillsammans med Djurgårdsanhängarna. Jag ska säga det att det rapporteras från Gävle också att Marcus Albeck sitter på bänken. Jag sa före matchen att han var helt struken. Han sitter på bänken och är ett alternativ att stoppa in Fröjs i den andra halvleken. Förutsättningarna i bottenstriden är att om Djurgården vinner, då är de på kval. Nu leder de och har alltså kvalplatsen. Ska vi vända till Stockholms stadion där jag vet att vi har Peter Henriksson redo för att lämna den här rapporten. Tack så mycket för det, Lasse. Ja, vi kan säga härifrån att Djurgården inleder den här matchen inspirerad på det centrala mittfältet. Prince Ikbekong och dessutom Patrik Haginge är starka. Vänsterkanten var man bra på genom Christer Josef. Även om Kalmar uppträdde stabilt på mittfältet ända fram till målet kom ifrån Patrik Haginge. Efter det här så har det sett väldigt stabilt ut, framförallt bakåt när det gäller Djurgården. Toni Koivisto och Marcus Johannesson är de som opererar som mittbackar idag. Så resultatet i Gävle och resultatet här talar just nu för Djurgården. Och vågar jag tillägga att under match så är det väldigt bra drag även på läktarna här. Då är vi i sånt fall på två ställen där det är bra drag den här eftermiddagen. Djurgården 29 poäng, för tillfället Örgryte 25 i bottenstriden. I guldfinalen här i Göteborg är det IFK som har 1-0 efter 45 spelade minuter. Det räcker. Skulle AIK kvittera och gå guldet i Solna. Vi kommer strax tillbaka. Thomas Olsson då, hur går det för honom? Selakovic med sina bra inlägg mot skottet, Örlund. Och är det så farligt för Göteborg? Bollen är mot Flavio, ingen offside. Hjalmar Jonsson vinkar efter offside-flaggan, men den kommer inte. Här istället Antonio Flavio! Och returen då? Hjalmar Jonsson fortsätter att slå bra hörnen med sin vänsterfot. Och där kommer väl 1-0! Ja, visst gör det det! 1-0 IFK Göteborg! Supportarna kände det också. Och det är en fast situation som jag pratade om tidigare som de är bra på. Thomas Olsson styr in den här mot bröstet. Erik Lund och så styrning Thomas Olsson. Åh, så tomt det blir i den ytan. Thomas Jonsson, och så rusar de in fem Göteborgsspelare. Titta där, vad farligt Sigurdsson. Både Sigurdsson och Hussein var där. Tobias Hussein utmanar Hojfeldt. Han med sig Bjarnason. Hussein skjuter! Och titta vad nära att Tobias Hussein. Ja, när vi minns tillbaka på de där händelserna så är det ju bara fakta att IFK Göteborg har skapat det mesta, haft det mesta, har 1-0 och har guldläge. Frågan är, Pelle, vad AIK ska förändra på till andra halvlek, både vad det gäller spelsätt och eventuella byten. Ja, framförallt så självklarheten när det första nummer ett, aggressiviteten, måste gå in tuffare duellerna och stå upp ordentligt mot IFK Göteborg här ute på planen. För man förlorar allt för många dueller. Komma längre upp i planen, försöka hitta ytan bakom IFK Göteborgs backlinje också så man får dem att vända på sig lite grann. För som det är nu så är det plockgodis för IFK Göteborg. Man spelar på kropp framför den här stora muren som de har satt upp. Och bara på brytpass kan på ett tillslag lägga fram den och så kan man kontra på AIK igen också. Så att måste mer variation, men det bygger på att man har den här grunden i aggressiviteten och vinner bollarna högre upp också. Byten? Jag tror inte att de kommer byta på en gång, men jag menar rent teoretiskt skulle man kunna tänka sig Kärnström, men det gör man ju alltid då när man vill ha mer kraft inne på plan då. Men vi får se om man låter de här spelarna ta tag i det först komma tillbaka och visa att de vill vara med i den här matchen ordentligt. Kärnström ser vi där bakom och en annan, och Gabriel Öskan finns där också på bänken. Kenny Päivi är också en tänkbar inhoppare. Nu ska vi ha tränarkommentar. Ja, Stefan Rehn, efter den första halvleken, nu har ni ledningen. Kommer ni att göra någonting annorlunda då i andra? Nej, inte så mycket, utan vi ska fortsätta ligga tajt i försvarsspelet. Men vi får inte bli för fega mentalt, vi vill fortsätta anfalla också. Är du nöjd annars med den första? Ja, det tycker jag. Det är mycket kamp och sådär och det är lite nervöst. Det är som det ska vara. Det är en skön inramning, det är inget skönspel, men det är fight och det är mycket som står på spel. Va? Hur upplever spelarna att lira när det är sånt här tryck? Ja, det är helt ljuvligt. Helt fantastiskt. Men vi har varit bortskämda under året, för våra fans har varit fantastiska. Lycka till andra. Tack så mycket. Så är det Stefan Rehn. Vi kommer alldeles strax med intervju med Mikael Stahre också. Här nere.
Stefan Rehn som var guldtränare med IFK Göteborg när han kom in som ny 2007 och som ju tidigare också har guld både som spelare och tränare i Djurgården och IFK Göteborg. Han radar upp SM-guld på sin meritlista. Finns ju tillsammans med Jonas Olsson som Göteborgs tränare för tredje säsongen. De tog över ett IFK Göteborg som ju var åttonde lag i serien året innan de kom. Och sen har de skapat ett topplag för tredje året i rad. Stefan Rehn här och Jonas Olsson. Dags för Antonio Flavio och Ivan Obolo att sätta fart på tillställningen. Och de får vänta lite, för vi ska ha några ord från Mikael Stare. Ja, nu står jag här med Mikael Stare och Kostanare. Hur ska ni vända på det här? Ja, vi måste fortsätta, men det känns som att vi måste höja oss kvaliteten i sista tredjedelen. Tycker jag den avgörande passningen, inlägget, avslutade det lite för dåligt för att hota dem. Vad kan ni förändra för att just höja kvaliteten? Ja, vi är ännu noggrannare med bollen, men vi får fler alternativ där inne. Det känns som att vi är lite för tomma. De har fler spelare när de kommer än vad vi gör. Fanns det någonting som du tryckte på speciellt i omklädningsrummet nu i paus? Ja. Fanns det någonting speciellt som du tryckte på i omklädningsrummet i paus? Ser ut som vinnare. Tack så hemskt mycket, Mikael Stare. Det är dags för den andra halvleken. IFK Göteborg som leder med 1-0 mot AIK. Ja, vi är till och med igång och Motumba ute på högersidan som får med sig bollen här också. Martin Motumba har med sig Obolo i mitten. Stam. Sjuttonåringen som får vara med om det här, född i december 1991. Häftigt att han har tagit en så stark plats i Göteborgs backlinje. Frispark för Göteborg. Och varning för Per Karlsson, det är faktiskt hans första varning på hela säsongen. Trots att han är mittback så har han inte på hela säsongen dragit på sig en varning tidigare. Det tyder på hans fina timing tidigare under säsongen. Här var han tvungen att ta ett livtag om vi ser. Lyftningen mot Hussein. Flavio jagar efter för AIK. Motumba. I mitten finns Obolo. Där ja. Djordjic. Ortiz. Dully Johnson. Bra spel AIK nu. Motumba. Med lyftningen mot Obolo. Ivan Obolo som är så bra i huvudspelet. En av allsvenskans bästa när det gäller träffarna med pannan. Inte riktigt träff på bollen, tillräcklig kraft ska vi säga, men ett bra slaget inlägg av Motumba. Och äntligen om man nu ser det från AIK, jag kom från Örebro. från deras ögon så tar sig Obolo förbi sin försvarare, ligger framför honom och kommer först på bollen. Och kanske kan det vara ett gott tecken så här i inledningen av den andra halvleken. Det är nästan så att Hussein får med sig den bollen mot Toifel. Erik Lund tar undan tillfället. Flavio till Motumba. Dully Johnson. Nils-Erik Johansson mot Motumba. Dully Johnson har en yta här nu. Och han ser Obolo där borta. Ivan Obolo med läge för att göra 1-1. Nej, det är offside. Det är offside där borta. Motumba ligger nu på vänsterkanten och Bojan Djordjic på högerkanten. Det är inte mycket det där alltså. Nej. Verkligen inte. En mottagning sen, om det nu inte hade varit det, så stanna upp lite grann i sin mottagning istället för att ta med sig bollen. Men det är irrelevant i för sig nu när det var avblåst. Flavio. Antonio Flavio. Kanske en dragning för mycket.
så drar han omkull motståndaren också. Han hade möjligtvis ett skottläge före den sista dragningen där. Flavio. Ändå en pigg start på den här andra halvleken från AIK sida. Ja, intressant att Åbolo nu börjar skapa. Han har ju inte synt så mycket i första halvlek och haft det lite trögt också de senaste matcherna. Efter att ha varit hårt bevakad av samtliga motståndarlag. Man ska komma ihåg att det spelet som IFK Göteborg hade i första halvlek kräver enormt mycket kraft och energi också. Att hålla i det en hel match är inte det enklaste. Då behöver de ytterligare positiva kickar i den här matchen då för att orka jobba vidare på det sättet. Hannes Stiller ut till Bjarnason. Bjarnason mot Marcus Jonsson. Ortiz ansluter. Och det är Ortiz som samlar in bollen. Bra boll mot Flavio, men utanför sidlinjen. Jag ska bara fortsätta lite med det resonemanget jag hade. För att om då Göteborg inte orkar, som sagt, att bibehålla det här trycket, då har ju AIK det här passningsspelet som de har sökt i första halvlek hela tiden, men som de har misslyckats med där. Men kanske i ett sånt scenario att de kan börja få lite upp, ner och ytor och att det då gör IFK Göteborg lite mer osäkra. Flavio mot två göteborgare. Se på den här nivån. Bedöms det där som. Åbolo och Flavio samarbetar. Hussein. Tittar han ut till Bjarnason som har emot sig Marcus Jonsson. I Göteborgs inkast. Marcus Jonsson tycker jag haft en tung dag hittills på jobbet, tycker jag, ute på sin position där ute. Mot skicklige Bjarnason. En liten konferens här då, Stefan Rehn och Jonas Olsson. Om vad som ska ske framöver. Fram, Killer Stiller som han kallas utav hemmasupportrarna, och han har ju en energi i spelet. Bollen stannar upp i gräset, det är en liten tuva där så att den får en mera studs rätt upp istället för mot Örlund, och det gör att helt plötsligt är ett jätteläge. Ja, vilken fest det är på läktarplats. Vi hoppas att det ska fortsätta så här hela kvällen också, att det kommer vara god atmosfär oavsett vilket lag som vinner. Thomas Olsson. Sebastian Eriksson vänder ner på Sigurdsson som pressas lite av Åbolo. Motumba Åbolo jobbar fast bollen. Riktigt viktigt. Dulli Johnson, Djordjic kommer här centralt. Bojan Djordjic mot Flavio. Antonio Flavio! Vilket läge! Ja, det är de där lägena som jag saknade i första halvlek från AIKs sida. Aggressiviteten, det syns inte på den bilden som är där. Men Åbolo vann en duell som gjorde att man kunde ta tag i bollen i ett läge som var väldigt positivt för AIK. Och då hade man många spelare framme. Och då kunde man komma i den här löpningen, passningen mot Flavio. Så måste de lyckas med fler gånger. AIK börjar få igång sitt offensiva spel. Och så måste ju också ske om det ska bli något SM-guld för Allmänna idrottsklubben från Solna. Bra gjort
av Dunne Johnson. Ortiz lyfter ut mot Marcus Jonsson. Bojan Djordjic. Vänsterlyftningen. Obolo skarvar på ett föredömligt sätt till Mutumba. Mutumba, kan han komma in och skjuta där? Selakovic undan. Hussein jagar efter. Han kommer fullfölja där, Hussein, garanterat. Och då kan han fortsätta pressa Göteborg. Selakovic. Hussein. Planen börjar bli lite uppsprungen nu. Bollen studsar lite lurigt vid flera tillfällen. Sebastian Eriksson. Med den passningen. Hussein krigar där framme med stor energi. Byter på gång i IFK Göteborg. Enligt uppgift så ska Hannes Stiller gå ut. Han har ju problem, som vi har sagt, med två olika skador. Har vi sett en aning hämmad ut idag? Det är väl känslan. Ska vi se vad som händer här när Obolo stressar Christensen. Och enligt uppgift så är det Niklas Alexandersson som är på väg in. Här kommer Martin Mutumba efter den misslyckningen från Lund. Mutumba, passningen till... Och där kommer Flavio sättet! Antonio Flavio 1-1 och AIK har just nu SM-guldet. Ja, de började den här andra halvleken riktigt bra. Kom högre upp i planen, vann en hel del dueller och så helt plötsligt så får man en möjlighet i straffområdet och så kommer målet. Och det är det här som leder fram till det då, en litet... Erik Lund som kommer fel, missar den duellen, tappar duellen. Och Mutumba gör det där väldigt, väldigt bra. Det är bara Flavio där inne. Tre stycken IFK Göteborgsspelare som tittar åt ett annat håll. Glömmer bort honom. Och den där bredsidan är skicklig. Och han är inte för långt fram heller i situationen för att det ska bli svårt att få in den i det här hörnet. Ska Antonio Flavio bli AIKs stora guldhjälte? Nyförvärv under sommaren ifrån Brasilien och här gör han sitt femte mål på 12 matcher. Vilket facit! Vilken succévärvning! Men då har ju mycket tid kvar att spela. Halvtimmen, dryga halvtimmen och strax Alexandersson in i spel och ut med Stiller, men de är inte alls samma spelartyp. Nej, det är de inte. Jag var på väg och skulle börja prata om Stiller lite grann där när den här situationen uppstod och målet kom, för Stiller har inte alls varit så aktiv och kunna jobba lika hårt som man brukar göra och har inte fullt in i straffområdet lika aggressivt som man brukar kunna göra heller. Har varit en krigare, jag tycker man måste höja honom i alla fall i den här situationen för att väldigt, väldigt viktigt för IFK Göteborg och har spelat på sprutor och krigat på. Niklas Alexandersson, snart 38 år gammal, inne på planen, var med i guldlaget både för två år sedan och även på 90-talet. Redan 96 var han med och tog guld med Göteborg. Kan han bidra med något nu? Och Mutumba fälls på ett fult sätt. När han ska ta sig igenom. Ingen varning, va, eller? Nej. Nej. Och bra frisparksläge för AIK. Viktigt för AIK att Mutumba kommer in i det här. I första halvlek så förlorade han varje duell när han försökte göra den här typen av utmaningar. De bara gick in och tog bollen för honom. Det här var mycket bättre gjort. Och plötsligt har AIK all guldvittring. Ortiz. Ja, den är farlig den där, Christensen. Mycket bra slagen. Djordjic. Vi kände av det redan när halvleken startade att ja, här hade det hänt någonting vad det gäller styrkeförhållandena mellan lagen. Eriksson hämtar för Göteborg. Marcus Johannesson är 2-0 för Djurgården som har ett stabilt grepp om kvalplatsen just nu där nere i bottenregionen. Martin Mutumba, storspelare i AIK. Titta bara. Nummer 19, Martin Mutumba och Antonio Flavio. Obolo i mitten, Dooley Johnson i mitten. Han skjuter själv, Flavio. Han är het, minst sagt. Ja, hitta en bra yta på kanten, Flavio, där den inte var markerad och Tomba kunde lägga ut den där. Jag kan bara säga att
Bjarnason, jag vet inte om du har nämnt det, men är den som har gått in i den här rollen, stillerrollen då. Strax bakom Hussein, centralt. Ja, han är ju lite annan spelartyp. Alexandersson omkull. Irritation mot Bojan Djordjic. Ja, Bojan markerar. Femte matchen för Alexandersson efter återkomsten. Han slutade ju efter förra säsongen. Det känner ni till. En ful spark faktiskt som jag tycker mycket väl man kunde ha vevat upp ett litet gult kort på. Som gör det där bra. In mot Thomas Olsson som får felträff i det kanonläget. Och bollen studsar och studsar i det där straffområdet där gräsmattan inte är bra. Nej, det kommer fortsätta studsa där. Mycket bra vändning. Jonasson inspelet och Thomas Olsson får lite långa benet får han använda där och får inte på perfekt pendel och timing till bollen. Ja, och trots att vaktmästeriet och planskötarna har jobbat med 40 tons sand för att säkra upp planen så börjar den nu bli dålig på sina ställen och det kan påverka den här avgörande matchen. Dully Johnson. Marcus Jonsson, Dully Johnson. Bojan Djordjic, AIK kommer självförtroende, det ser ni själva. Martin Mutumba, Obolo i mitten, Mutumba min spelet. Bojan Djordjic, kan han skjuta där? IFK och Göteborg orkar inte vara riktigt lika aggressiva just nu i och med att AIK har fått igång rullet och känner nu att nu har de ytorna de inte hade i första halvlek att rulla bollen. Då kommer deras trygghet in i spelet på ett mycket bättre sätt och det innebär ju att IFK Göteborg spelarna på sin sida blir lite osäkra när de ska gå in i pressen och man håller inte ihop laget riktigt på samma sätt då. Lite irritation i samband med att den här frisparken ska slås mellan Thomas Olsson och Dully Johnson. Martin Hansson visar att den ska ligga på en helt annat ställe och så blir det lite skratt utav det där, i alla fall från Hanssons sida. Erik Lund ska lyfta in mot alla de där blåvita spelarna som nu försöker forcera. Olsson, Ortiz, Alexandersson är tuff mot Ortiz och Thomas Olsson är tuff mot Flavio och det är en varning på gång på Thomas Olsson väl? Ja, det verkar faktiskt inte som att det blir där. AIK-bänken är helt i uppror och det ser ut så att vara en riktigt ful spark men jag... Som sagt, jag såg inte härifrån och det där är inte så farligt. Nej, han träffade inte riktigt. Nej, så jag tycker det är helt rätt av domaren. Såg mycket värre ut i första läget. Flavio tar några extra varv där ja, också. Det är inte så snyggt där heller. Det är helt klart frispark, men inte varning. Timmen kvar, lite knappt utav ordinarie tid. Och det börjar bli ännu mer förtätat. Den största matchen i Allsvenskan på 50 år, ska vi kalla den det. 1959 möttes ju Stockholm och Göteborg, Djurgården Göteborg då. Djurgården ledde en poäng före IFK. Och Bertil Bebben Johansson, IFK-legendaren, brände ett friläge i slutminuterna. Då var det stort på Råsunda inför 50 000 åskådare. Idag är det också stort. Minst lika stort mot Tumba. Och bort mot Ivan Obolo! Ja, de börjar hitta rätt. Annars helt stillastående spelare in i straffområdet. Inte alltid lätt att hitta rätt i tajmingen, men... ja, en liten slumpnick in där och Obolo ändå nära att kunna lägga den i bortre hörnet.
Ja, han ligger ju bakom nästan hälften av AIKs mål den här säsongen, Ivan Obolo, om vi räknar mål och målpass. Och i den här andra halvleken har han kommit igång rejält. I den duellen mot Sigurdsson. Göteborg lite passivt, möjligen någon paralyserat över AIKs framstormning. Det här är Nils-Erik Johansson som stormar fram mot Selakovic och kommer få ett gult kort. Han bestämmer sig tidigt att han ska gå in i den duellen som han gör, Nils-Erik Johansson. Och jag vet inte om jag tycker att det där ska vara ett gult kort. Jag tycker att det är rätt tufft. Med tanke på de situationer vi har sett i övrigt i halvleken så tycker jag inte det. Det är ingen ren kapning på det sättet. Och han går inte in våldsamt heller, som man brukar kunna säga ibland, för att så att Selak är tvingad att hoppa undan även om man gör det. Hjalmar Jonsson med frisparken. Andra vågen. Thomas Olsson, ny lyftning. Lite osäkerhet i AIK-försvaret, men Örlund fixar det till slut. Hojfeldt står länge och väntar på att Örlund ska ta den där bollen och ta det beslutet och gå ut. Andersson där på vänstersidan. Hårt uppvaktad. Ja, bra spelat. Sebastian Eriksson, lyftningen in. Thomas Olsson gör det där bra. Riktigt bra till och med. Nu ska vi se om Bjarnason kan vända ut på Alexandersson. Mottagningen är god. Georgic istället. AIK ligger väldigt hårt på Alexandersson varje gång han får bollen. Mutumba rör sig över stora ytor på högersidan, vänstersidan. Erik Lund. Hussein finns där inne, men det gör också Hojfeldt. Kanske att IFK Göteborg börjar äta sig in i det här igen och börjar ta kommandot något. AIK faller lite grann igen. Vi vet ju hur bra Göteborg är på att forcera. De är enormt bra på det. Men AIK är lika bra på att hålla emot. Om vi tittar i Allsvenskan den här säsongen. Selakovic. Ja, den är farlig! Stolpen Selakovic! Det där är ett inlägg, tror jag. Det som blir riktigt farligt. Där hade han guldmarginalerna emot sig, Stefan Selakovic och hela IFK Göteborg. Tobias Hussein. Örlund hinner den där, det blir ingen hörna. Ja, det såg inte ut att bli så farligt för någon egentligen, men så blev det så här. Säljer sig lite väl mycket där i AIKs för försvarsspelet. Ja, kanske ett skott ändå. Ja, så är det en missbedömning av Sigurdsson som tvingas reparera på det där sättet. Till en AIK-hörna. Ragnar Sigurdsson. Spännande det här. Ja, du här och jogga på stället. Ja. Det känns som man själv är med och spelar, som Källström sa före match. Ja, faktiskt. Oj, så får Mutumba, det kastas någonting på Mutumba. Mutumba får någonting på sig från IFK-supportrarna. Det indikerar så i och med att han ramlar ihop där. Vad hände där nere? Jag såg i efterhand när han ramlade, såg jag något som såg ut som ett litet mynt som trillade in där. Om det är det som då träffar honom också. Nu hoppas vi att det här håller. Vi tittar på det här. Ja, där får han någonting. Kan det vara ett mynt där eller? Det ser ut som ett mynt. Som träffar ner mot hakan, halsen där någonstans på Martin Mutumba. Det är fruktansvärt att vi ska behöva uppleva det. Man kastar in mynt på spelarna. Den här härligt fina fotbollseftermiddagen så får vi vara med om det. Och möjligtvis blev Mutumba först mest chockad och kanske inte fick så ont. Nej, det tog, men det har inte med saken att göra. Nej, det har det egentligen inte. Men det är tur för alltså, att rent skademässigt. För det kunde att, alltså, det är det här, sådana här situationer man pratar om det här. Att ett mynt i ögat kan skada otroligt mycket. Därför man får ingenting för att komma in i såna här lägen.
spelarnas säkerhet. Ja, vi hoppas att det inte trappas upp nu. Den spiralen från rätta plats. Ortiz med hörnan. Göteborgsspelarna var där och försökte lugna ner den egna publiken också. Som just nu känner viss frustration då efter det där stolpskottet. Och att just nu har AIK SM-guldet. Och den här killen som har gett AIK de förutsättningarna med sitt 1-1 mål. Antonio Flavio. Erik Lund. Olsson sticker i mitten. Istället Bjarnason. Bra spelat till Selakovic. Som har mot sig Ortiz. Ortiz håller emot och Selakovic tacklar i ryggen. Och så sparkar han lite efteråt också. Och då blir det lika irriterat där borta hos AIK-supporterna som det var hos Göteborg tidigare. Ja, det märks att det börjar närma sig slutet. Ja, en onödig eftersläng där av Selakovic. Ja. Ja. Vad säger man om det där? Ja, vad säger man? Tankarna går kanske lite till Bebben då. Den gamla legendaren som sköt i stolpen i den finalen för 50 år sedan då Göteborg missade guldet. Eller friläge var det i alla fall för honom. Igen. 20 minuter till full tid. Ja, och tendensen är återigen att IFK Göteborg har börjat trumma på igen sitt maskineri. Jobbar och tuggar, tuggar och jobbar. Och spelar bra här Sebastian Eriksson, Erik Lund. Bjarnason går omkull och har med sig Sebastian Eriksson bakom. Här kommer Eriksson, han är ju, kan skjuta med vänstern. Lyftning istället. Bjarnason har ju varit alldeles enastående i den här matchen. Alltså, och vet inte om jag har sett han så här central i spelet någon gång under den här säsongen. Helt misslyckat från Hjalmar Jonsson där som inte såg så pressad ut heller. Backen. Och det blir ett offensivt AIK-inkast. Här är Bjarnason. Som har spelat några år i Celtic. Fick ihop någon ligamatch där. Sen var han i Norge i Lynn innan han kom till Göteborg då i somras. Ortiz. Nils-Erik Johansson. Upp mot Obolo. Selakovic får med sig inkastet. Sebastian Eriksson, här får han lite yta. Alexandersson. Lyftningen in mot Tobias Hussein, men den är lite för låg. Oj, fällt undan. Per Karlsson undan. Hur går det med den där bollen? Men det blir rörigt. Och Tobias Hussein! Ja, det är rätt att försöka. Hörlund är helt vid sidan om målet i det där läget. Men det är AIK skapar det där läget själva med en dålig rensning. Per Karlsson. Ja, det har varit snyggt att avgöra SM-guldet med Misaketas. Så det jag tycker, jag måste nog säga den här matchen, men det är mycket IFK Göteborgs tryck hela tiden, men AIKs högersida i försvaret har inte varit lika starkt som de brukar vara tycker jag, utan Hojfeldt har hållit upp det här på stora delar och jag tror det var lite svajigt där utåt höger. Alexandersson ser pigg ut där på sin vänsterkant. Bedömningen är väl att han kan spela en knapp halvlek ungefär, att han har den fysiska statusen. Dyrestam gör det där bra. Dyrestam inspelet mot Thomas Olsson. Och så är det Selakovic. Tredje vågen. Sebastian Eriksson missar.
AIK måste vinna duellen igen. De måste flytta upp laget igen, för att det kommer inte hålla hela vägen om de tillåter IFK Göteborg komma till så mycket situationer in i straffområdet igen. Ja, Selakovic igen. Ja, vi har sett det så många gånger här när vi har varit på plats här, Pelle, att Göteborg har forcerat in ett segermål. Det är därför jag står och säger det. Ja, 10 gånger under sista 10 har de gjort mål. Men å andra sidan, AIK har inte någon gång släppt in mål under samma tidsperiod. Härligt, Tom! Ja, så det är parametrar som visar att det här är väl de två bästa lagen. Det är ingen tvekan om den saken. Det kan vi i alla fall vara överens om. Ja, definitivt. Tjusigt mot Tomba. Martin Mutumba tar sig fram mot flera göteborgare. Helt ensam. Titta här. Ja, det är bra gjort. Obolo. Vilken form han visar upp. Rinkeby-killen. Vasalunds som moderklubb. Martin Mutumba. Det här är Flavio. På gång i AIK. Det verkar bli ett dubbelbyte där borta. Selakovic försöker med en ny sån där. Både Kenny Päivi och Daniel Tjernström på väg in. Titta på målen. Eller målet. Vinner duellen. Fint inspel. Behärskat avslut. Tomba till Flavio. Även IFK Göteborg ska ett byte. Ser det ut som om inte du kanske nämnde den. Utmanar publiken lite, Flavio, där när ut mål också. Det ska man kanske vara en aning mer försiktig med en sån här match. En sån här riktig högrisk match. Motståndarpubliken. Det här är en riktig förgrundsgestalt idag. Ja, verkligen. Det är ett starkt självförtroende han gjort. AIK-byten på gång, men det börjar med ett Göteborgsbyte. Det är Jakob Johansson som kommer in istället för Theodor Bjarnason, eller Elmar som hans tilltalsnamn är. Och då går han in i den positionen då. Den tredje gubben på den positionen som Hannes Stiller hade från början bakom Tobias Hussein. Gamla Pontus Wernblom-rollen. Både Kenny Päivi och Daniel Tjernström beredda att hoppa in i AIK. Hussein. Tobias Hussein. Får inte med sig någon frispark där. Nej, det är så det man måste ta. Hussein ligga väldigt nära. Se till så att han inte får yta och vrida och vända. Inte får yta och göra sitt ryck och ta löpningen. Målskytten Flavio ska ut. Det innebär att man tar ut en toppforward. Ja, jag tycker inte det ser ut som hans. Nej, det kan man ju fråga sig där från Mutumba. Om man har på den där med handen. Han är uppe och fladdrar med det, men man ser inte exakt vad den tar där. Och Flavio fortsätter utmana publiken. Han har gjort det flera gånger i samband med målet nu när han blir utbytt. Så inte minst i derbyt mot Djurgården då han ju drog av sig tröjan. Och det stod Hata Göteborg på tröjan under. Och det känns ju en aning onödigt. Byten och Bojan Djordjic, Antonio Flavio ut. In med Kenny Päivi och Daniel Tjernström. Hur tolkar du dessa förändringar i AIK, Pelle? Ja, att de vill genomlida, höll jag på att säga, eller njuta i det här läget som det är resultatmässigt, det som är kvar. Att man plockar in två aggressiva kraftspelare som inte står för det sköna spelet kanske alla gånger. Och vinna med aggressiviteten. Så att det handlar om att ta sig till slutet nu. Ja, slutet är nära nu. Slutet är nära. Och just nu är det guld till AIK. För första gången på 11 år. Tobias Hussein kan ändra på det. Alexandersson. Får han in den där bollen också? Ja, det får han. Thomas Olsson kommer löpande. Selakovic är där.
Obolo lyckas träffa den där bollen. Bollarna sugs till Obolos huvud och här är Mutumba. Och Daniel Kärnström, den nyinkomne. Offside, det är så, det där är klantigt. Kärnström, du är rutinerad, det där ska inte du göra. Två spelare som står och väntar på bollen där inne. Daniel Kärnström, 359:e allsvenska matchen. Så länge kan han få vänta på ett SM-guld. Har han fått vänta, 35 år gammal. Han har varit i Örebro, Degerfors och spelat allsvenskan. 11:e säsongen i AIK kom efter det senaste guldet. Året efter fick ju spela Champions League då också med AIK. Ja, skulle AIK lyckas hålla det här nu så är han definitivt den spelaren som jag tror kommer vara gladast. Minst hon inombords, men kanske inte den som kommer visa det utåt mest. Det är inte riktigt, ligger inte för honom. Snart bara 10 minuter kvar. Sebastian Eriksson prövar ett skott därifrån. Han tar på sig också att varför gjorde jag det där? Och snart kommer väl stressen smygande lite på Göteborg. Den stress de fick uppleva i tisdags också här mot Halmstad. Då lyckades de komma i kapp. Ja, då var det Hussein Magi som hjälpte dem i det slutet. Se om han har något trollspö som funkar fortfarande. Selakovic. Och jäklar, där är Kenny Päivi som jobbar fram den där hörnan på riktigt Kenny Päivi-vis. Vi frågar mig förut vad det blir förändring. Det är det där som blir förändringen när man får in Päivi och Kärnström. Ja, snacka om attitydspelare. Kenny Päivi, det är också han som ska gå ut och slå hörnan som det ser ut. London födde Päivi. Som ju blev derbyhjälte nyligen och fixade viktiga poäng till AIK där. Här kommer han igen. Lyftningen då. Andra vågen. Ja, fel fot där för Marcus Jonsson, det märktes. Ja, det är bra tryck i högerfoten, det har vi sett många gånger. Tumba. Det är många AIK-spelare nu. Kärnström är med till vänster. Här ute kommer Kärnström. Obolo i mitten. Kärnström in mot Päivi! Oj, exakt likadan situation som målet kom till på. Thomas Olsson. Det är inte så många med honom framåt där. Och det är likadant fast tvärtom mot förut då. Det är ju så att visst känns det som mycket AIK-guldläge nu. Men en enda Göteborgs-träff här på slutet och då är guldet IFKs. Fantastiska förutsättningar. Christensen lite illa ute där. Men vilket drama. Sista 10 på fotbollsallsvenskan. Och ett IFK Göteborgs mål och det är guld till Änglarna. Om AIK håller det här så är det stora AIK som vinner. De två största klubbarna i Sverige kanske som möts de här sista 10 minuterna om guldet. AIK har väl börjat ett visst fördröjningsspel nu. Ja, men det är så fungerar det och det har gjort en del av IFK-spelarna rätt irriterade här också. Det förstår jag mycket väl. Men det hade säkerligen sett likadant ut åt andra hållet, tror jag. Mutumba. Det blir ju en del kontringslägen för AIK. Göteborg måste ju pressa in en boll, så det kan mycket väl bli att det hela avslutas med ett AIK-mål. Frispark där borta. Hjalmar Jonsson. Kommer få ett offensivt byte nu i IFK Göteborg. Plockar ut backen Mikael Dyrestam. Och tar in den offensiva spelaren Niklas Werkeroth. Som är bara 17 år gammal men som gjorde allsvensk debut
redan för 2 år sedan som den yngste någonsin. Berkerot, liten kvickspelare. Ja, det är helt rätt. Nu måste IFK se till att få spelet så nära AIK-målet som möjligt hela tiden så att man kan skicka fram spelarna. Mittfältet kan de nog glömma här för närvarande, utan fram med bollen. AIK är inte riktigt samma sak. Det handlar om att vårda bollen och våga fortsätta spela. Ja, Mikael Stare. Frågan är hur pulsen slår där just nu. Dooley Johnson. Och här kommer Kenny Pavey. Mutomba i mitten. Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel otroligt att det är Kärnström som får göra det. Ordnar det som förmodligen blir ett SM-guld till AIK. Hans 11:e säsong i AIK. Men du, vilken... Det här är helt otroligt. Kärnström utav alla spelare. Lagkaptenen med det stora AIK-hjärtat. Ja, det är helt... Alltså. Vilken saga för Kärnström och för AIK. Vilken saga. Kärnström. Ja, det här, Dooley Johnson gör det. Det är väldigt lätt att man går på skott och försöker vara förhastas i det här läget. Men chippar ut det till Kärnström som tar hela löpningen. Det vet vi att han ofta gör. Får med sig bollen på första tillslaget. Inte perfekt faktiskt. Kommer lite ur vinkel, men får bra träff i nästa läge. Ja, där har ni någonting att skriva om imorgon, tidningsskribenter och andra. Det kommer skrivas böcker om det här lyckas hålla sig. Men det återstår 4,5 minuter utav ordinarie tid. Och det är tungt nu vid IFK Göteborg. För det måste göras 2 mål. Vi har imponerats av detta Göteborg som har tappat spelare som har blivit skadade. Som har tappat spelare till proffslivet. Och som har legat under i matcher och kämpat och krigat in slutsekunderna mot Gais i derbyt. Upphämtat mot Halmstad 0-2 till 2-2. Alltid kommer tillbaka. Frågan är om de har kraften sista gång att göra 2 mål på 5 minuter. Eller lite mer möjligtvis med tilläggstid. Martin Mutomba, mer AIK. Åbolo i mitten. Mutomba. Jag har varit inne på Mutomba själv i den här andra halvleken, men Mutomba gör en otroligt bra andra halvlek. Första som jag var inne på blev han bortplockad till en hel del, men det är ungefär likadant mot Örebro i förra matchen. Men sen så tar han för sig, han vågar och kör vidare och det ger resultat. Han fortsätter där borta och jobbar, han är svår att få kontroll på. Perfekt att hålla i bollen och ha en sån spelare. Olsson, och nu är det, om inte uppgivet, så lite panikslaget förstås i Göteborg. Berkerot. Det var svårt att få tag i bollen riktigt. Vi ser att de hänger kvar med väldigt många spelare. IFK Göteborg hade 1-0 och hade momentum, alltså det mentalt överläge. De hade dessutom ett skott i stolpen från Selakovic när det var 1-1-läge. Så nära var de 19:e SM-guldet, men nu är det en enormt lång vandring. På få minuter, Åbolo. Mot just Mutomba. Kärnström där igen. Ja, det uppstår ju öppningar bakåt nu naturligtvis. Och AIK har gjort här på slutet, det är naturligt, nu när de har gjort målet är det ännu lättare naturligtvis. Men de har vågat ligga kvar med några spelare. Det här bytet som kom, dubbelbytet, har verkligen gett resultat. Och det är inte första gången AIK har gjort bra byten under den avgörande delen av allsvenskan här. Och Pejli jobbar till sig en frispark här och Göteborgsspelarna är förbaskade. Nu slängs det in saker från publiken också. Ingen fara som det verkar just nu. Det var Pejvi som jobbade fram den där frisparken. Pejvi som ju en injektion som inhoppade precis som i derbyt nyligen. Som du var inne på, Pelle, där. Och tiden den rullar på mot 90. Mindre än 2 kvar. Nu är det livat. Nu kastas det in mer saker där nere. Och sen Sebastian Eriksson gör det inte bättre av att skjuta bollen på en AIK i det där läget i besvikelse. Och han får gult kort också. Just det. Och då är det så här att nu har vi liksom det stora riskmomentet, känns det som, från läktarplats också. Att Göteborgs supportrar vill
förstöra AIK-festen. Och vi hoppas att det inte ska bli verklighet. Ja, de håller sig kvar där nere och tar tid på sig AIK. Och sannolikhetsgraden att Göteborg nu ska göra två mål blir ju, som ni förstår, oerhört låg. Och de ser faktiskt uppgivna ut, IFK-spelarna nu. Ja, det känns inte som de har den kraften riktigt. Jag håller med er faktiskt. Det ska verkligen till någonting riktigt extra i så fall, om en liten slumpgrej-situation som dyker upp för att man ska lyckas få ytterligare energi i kroppen för att kunna på något sätt försöka göra någonting åt den här situationen. Selakovic skarvar. Nej, de orkar inte av IFK Göteborg-spelarna. De är riktigt, riktigt trötta just nu. Heivi mot Ortiz. Snart 90 på klockan mot Tomba. Den går ut i hörnet bara för att vinna tid. Det är inte snyggt. Jag gillar inte det här. Men hade jag varit spelare på plan så hade jag ju förstått det i och för sig. Heivi dribblar och tar sig in. Och hålls undan lite. Thomas Olsson. Kan det komma en motattack nu från Göteborg? Olsson orkar inte riktigt. Nej, de är helt slut. Olsson trampar nästan snett i det där läget för bollkontakten. Och AIK:arna växer ju bara i det här läget förstås. Det är så mycket mentalt också när det handlar om såna här saker. Så länge man känner att man ligger nära och har möjligheten så orkar man jobba vidare hela tiden. Och AIK:s läge är tvärtom. De har varit pressade under stora delar av matchen. Men nu är de ju hur starka som helst. 4 minuter tilläggstid uppgivet. Det är beskedet från fjärdedomaren Martin Mutumba, en av AIKs guldhjältar idag, utan minsta tvekan. Han har bidragit väldigt mycket. Ja, andra halvlek mycket, mycket bra. Och in kommer Miran Burgic, slovenen. Och nu har AIK-supporterna där bakom Göteborgsmålet, har de plockat fram löpsedlarna. I tilläggstiden. Och tänk detta AIK efter den turbulens som var i höstas. Med Rickard Norling, Neborsa Novakovic som försvann, Ola Andersson, sportchefen. Stor turbulens, irritation från supportrar, in med en helt ny tränarstab. Björn Westerholm, sportchef, Mikael Stare, tränare. Andreas Alm och Kristi Svärd. Och när det gäller tilläggstiden så tror jag vi kan sätta lite parentes kring de där 4 minuterna. Det kan nog vara så att man blåser av tidigare, att man har gjort upp så med lagen för att undvika stor turbulens här på slutet. AIK kommer av allt att döma att ta det 11:e SM-guldet i klubbens historia. Det 5:e sedan Allsvenskan startade 1925. Det första på 11 år. Man måste lyfta fram AIK. Alltså, vi ska komma ihåg här att IFK Göteborg inte förlorar på hela året på den här arenan. Enormt självförtroende. Och vi ska se här nu Jakob Johansson som har kommit in. Ska det bli en sista skottmöjlighet här? Nej. IFK Göteborg tar ledningen i den här matchen och AIK vänder på bortaplan i Göteborg på den här arenan. Det är inte bara vinst utan hela scenariot. Det är enormt starkt av AIK och stora delar första halvlek så var de uppätna av IFK Göteborgs spel ute på planen också. Hade det enormt svårt men vågade tro på de idéerna de har och kom tillbaka och gjorde det i viktiga 1-1 målet. Och sen här på slutet så har inte IFK Göteborg lyckats orka hålla uppe det som har varit deras styrka. AIK inte bara tar poäng utan som det verkar vinner alltså matchen här på bortaplan och får med sig en frispark här nere nu också. Och vilken sensationell tränardebut på högsta nivå för Mikael Stare. Och nu jublar alla fans men också AIK-supportrarna. Och fansen hoppar över och där har vi tårarna. Där har vi tårarna som ju också är en del av idrotten hos IFK Göteborgs hängivna supportrar. Och AIK-supportrar som nu hoppar ner nedanför sin sektion där borta. Vi får se hur det blir när om polisen där kan hålla rent nu när vi snart ska få slutsignal.
efter en bragdartad vändning. Men vi ska komma ihåg Stefan Selakovic skott i virket också, som var så nära att det blev IFK Göteborg som tog guldet. Och här firas det nere hos Stare. Hur ser det ut med Stare? Tar du lugnt, grabbar, tjejen? Vi väntar lite till. Ja, det förstår jag. Man vill inte ta ut någonting i förskott. Selakovic, frispark för Göteborg. När som helst kommer slutsignalen. Lyftningen, Örlund. Och nu är det nära att den allsvenska säsongen är över och att vi har svenska mästare. Du ligger om så står och glädje och hoppar på mitt bollen kommer till honom. Alla AIK-spelare på bänken står nu ihop där i en glädjeklunga. Mikael Stare vågar inte riktigt spricka upp i ett leende än. Och tänk att det var Kärnström som fick avgöra det här. Daniel Kärnström med det kanske största AIK-hjärtat. Slutsekunderna bara rinner på här nu som ni ser. Det finns ingen attack från Göteborg. Thomas Olsson, målskytten. Slaget är förlorat. Jakob Johansson. Ja, där kommer nästan faktiskt 2-2. Trots att det är uppe i 95 och nu börjar det bli lite irritation där nere. Där kommer. Där är slut. AIK är svenska mästare i fotboll. 2009. 11 års väntan är över för AIK. Nu är de bäst i Sverige igen. Efter en tapper vändning här mot Göteborg. Och ni ser själva glädjescenerna ifrån de instormande AIK-supportrarna. Så springer de och ska håna Göteborg-klacken också. Koncentrera dig på dina egna spelare. Ja, det är glädjen vi vill komma åt i första hand nu ju förstås. Och nu springer de fram och hojtar mot Göteborg-klacken och då bildar polisen en liten mur där utanför. Här har vi Flavio. Antonio Flavio som hyllas som en stor hjälte. Ja, jag är grymt imponerad av AIK. Jag tycker att Göteborg gjorde det så bra i stora delar av den här matchen med sitt pressaggressiva spel och tog kommandot. Men att AIK kommer tillbaka här, det är grymt imponerande. Ja, den här nummer 11, Flavio, värvning av honom i somras, brassen. Det är ju en av nycklarna att ha fått igång det anfallsspel som AIK också adderat till det tidigare mycket starka försvarsspelet och som nu har lett dem till den här glädjefyllda dagen. Ja, men det är ju ofta så att det vi har varit vana att sett är att topplag säljer av sina spelare. AIK har förstärkt i år och det är väl kanske det som då leder fram till att de blir det starkaste laget i slutändan. Vi ska ju komma ihåg att Göteborg har förlorat spelare. Både på, vi var inne på tidigare, försäljningar, skador och hela den här biten. AIK har förstärkt. Och det kan...